Ja, det funkar. Perfekt. 16 000 pers inne, redo att lyssna på vad vi har att säga. Jättekul. Eh, Välkomna. Eh, ja, vad ska man säga? Skål då, antar jag. jag vet inte. Vi har förberett lite Pepsi här nu. Nu, eh, nu blir det drama tänkte jag säga. <laughs> Nej då, men eh, vi kommer prata om eh, Krippa och Linneas senaste video. Vi kommer lyfta upp lite saker som eh, inte riktigt stämmer. Precis. Uh, och uh, vi valde att göra det här live av uh, två anledningar, nummer ett, det tjatas ju liksom så här åh tjäna pengar på det här och bla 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 Ja visst, uh, nummer två, <laughs> bara för att så sitter folk och skickar pengar <laughs> uh, Nummer två, vi vill ju att det här ska vara oklippt, ofiltrerat, oredigerat uh, Det ska liksom inte vara att vi i efterhand bara, ah, men det där kanske inte var så bra, vi tar bort det där utan ni får, nu får ni hänga med, det är fucking live Det mm. går liksom inte att och få det här att se vinklat ut som de gärna vill att vi, alltså de vill få det att låta som att vi vinklar saker. Ja precis. Eh, men det gör vi inte. Och eh, som sagt, vi har väldigt mycket, vi får se om vi kan gå igenom allt. Men eh, vi, vi kommer att sitta här i kanske två timmar, tre kanske, you mm. never know. Men eh, vi, dr vi drar väl igång för att nu är det nästan 20 000 pers här inne så det känns inte som att vi behöver vänta så mycket mer. Nej. Eh, Olle kan vi eh, dra upp eh, videon? Så ska vi börja kika lite på vad de säger Och sen så ska vi, vi kommer ju kanske pausa lite då och då och ge våran åsikt kring, kring saker och ting Men vi kör igång och ser vad vad de säger för någonting Ja Och Olle du behöver inte byta någon vinkel eller någonting nu, vi kör den här hela, tills videon är slut vi Videon är absolut ingen video som man vill göra, men det är en video som man måste göra och innan så vill jag bara säga att ni behöver inte sitta och sprida massa skit i kommentarsfältet. Varje, varje mynt har två sidor och det internet vi lever på. Människor älskar att ta läger. Är det två personer, nu är det jag och Linnea som har hamnat i skottelden, är det två personer och man kan se en ekonomisk vinning av situationen och man ser att människor mår dåligt så blir drevet ännu större. Så jag vill bara säga det att tänk på vad ni skriver, tänk på vad ni gör och försök att sätta er in i situationen som vi två befinner oss i och då kanske folk säger ja men ni har själva skapat det här. Saken är så här att våran ärlek har skapat det som vi sitter i just nu Och vi kommer gå igenom olika punkter nu För att det har spridits väldigt mycket, vad heter det Missinformation på internet Jag måste bara stanna, det här är också någonting jag reagerar på För att först och främst säger han så här. gå in i våran om, om, Nu om du vill Olle, tror jag du kan lägga eh, bild på mig om du vill eh, <här> Grejen är så här att Han pratar om att eh, vi ska sätta in oss i deras, deras situation eh, Och det kan jag absolut tänka mig att göra För att det Krippa pratar om här när han också säger att det här är kärlek och bla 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 Så skulle jag säga så här. jag ser inte det här som kärlek överhuvudtaget Jag ser det här som att han har hamnat i någon form av psykos eh, På grund av hur han väljer bort i princip 99,9% av hela sitt liv för den här personen eh, Såklart att de vill få det att låta som någonting romantiskt Men det finns ingenting, det här säger jag till Krippa nu, det finns ingenting romantiskt med att lämna sitt barn för en fucking brud det finns ingenting romantiskt med det här, överhuvudtaget. Vet du vad som är romantiskt? Att lägga sin dotter först. För att du påstår nu att du gör allt för henne och så vidare eh, samtidigt som du ändå fortsätter att umgås med eller gå tillbaka till en person som faktiskt har skadat din dotter. Eh, senare i videon kommer de också säga att, han, att det inte har hänt. Eh, vilket också är ganska komiskt med tanke på att vi har ju bevis i form av dina egna liksom, uttalanden. Du har berättat det här för mig flera gånger senast var på JumpYard och sen så berättade du, när du kom, direkt efter du kom ut ur häktet. Du hade kontakt med Joakim Lundell på sms precis innan du blev häktad där du pratade om att hon kommer falskt anmäla mig för det ena och det andra. Nu påstår att hon ska ringa polisen och så vidare. Om det där är kärlek, då vet jag inte... Då får de förklara för mig vad fan kärlek är för någonting. För jag förstår inte hur du kan påstå att kärlek är att falskt anklaga någon för att sätta den personen i fängelse? Eh, och är det så att du inte är falskt anklagad hur är då kärlek att slå sin flickvän? Det skulle jag också vilja veta. Hur är det där kärlek? Kärlek för mig, det är det som jag känner för min fru men framförallt för mina barn. Hur mycket jag än älskar min fru så är hon alltid prio 4 för mig. För mina tre barn är prio 1, 2 och 3. Sen kommer min fru. Du visar för hela svenska folket att din prio ett är en fucking psykopatbrud. Det är ditt prio ett. Sen kanske din prio två är din dotter. För grejen är så här, man kan säga precis vad man vill om det här. Men just nu så befinner du dig utomlands på någon fucking semester med någon jävla psykobrud. Och sitter där och ska gråta för att det här är kärlek. Nej det är inte fucking kärlek. För att du sitter utomlands nu med någon psyko alltså, psykosbrud också och din dotter är just nu Hemma hos mig Julia och Chloe är hos oss nu För att vi ska se till att de har det bra, för att de inte ska behöva vara ensamma när du har övergett dem Så ska jag behöva förklara för dig vad kärlek är för någonting Så är kärlek det man oftast känner för sina barn Och barnen kommer alltid först, det var vad jag trodde att du alltid hade som, som baktanke, som tankat och alltid tänkt att ditt barn kommer först. Det är den bild jag alltid haft av dig. Och den bilden förändrades extremt mycket eh, igår, igår eftermiddag, kväll. Eh, och speciellt i morse eh, Vi kan byta tillbaka till, eh, till den så ska vi fortsätta, det där är fel, du tar eh, den andra. Så fortsätter vi kika vidare. Har du någonting du vill tillägga förresten? Om Nej. det där. Och hur okay. ser du på kärlek? Ja, inte så här. Nej Inte att åka iväg på någon kärlekssemester med ja. en brud som har skadat både han och sin dotter Exakt, och vi kommer komma in i det sen för han menar ju på att ingenting av det där har hänt eh, Men vi, vi kommer in på det här så småningom Det är kreatörer som sitter och lever på oss just nu och gottar sig i andras misär Och hitta det... på Ja, hittar på och det... Ja, precis. Vi har hittat på Vi har hittat på historier som Krippa har berättat för oss så om vi har hittat på, så har han hittat på. Och oavsett vad, hur man än ser på det, så är det antingen har Krippa hittat på, och om han inte har hittat på, så har hon hittat på. Mm. Så att, ni kan inte sitta i en video och prata om att andra människor hittar på någonting med tanke på att ni sitter här och senare in i videon kommer ni säga att, tror ni vi hade varit med varandra om vi hade haft våldsamt förhållande där vi slår varandra och så vidare? Okej, okay, så... Linnea hittat på, eller vad? Men nu påstår att det vi hittar på, det enda vi gör, det enda jag har gjort är att ta fram fakta, bevis, eh, vi kommer att komma in på det detaljerna också, men de här prinsen exempelvis, eh, vi har pratat med folk runt omkring. vi har ögonvittnen som har fått se en video där det har blivit sparkade i ansiktet, eh, det finns väldigt mycket som vi har fått se som finns bevis för. Eh, och du pratar också senare in i videon, vi kommer att komma in på det, men du pratar också i videon att vi gjorde de här videoserna du får att låta som att vi gör det här för någon form av syfte att tjäna pengar. Grejen är så här, jag släppte den här första videon direkt efter att jag redan släppt en annan video. Jag släppte den klockan ett på natten, den sämsta tiden man kan släppa en YouTube-video. Jag släppte den inte för att tjäna pengar för jag tänkte att den här kommer få sämst views av alla för jag är sist ut med det här. Men det var inte därför jag gjorde det. Utan jag gjorde det för att jag genuint såg en vän som behövde hjälp. Och då ville jag hjälpa till. Jag såg också att Jocke mådde extremt dåligt, Jacke mådde extremt dåligt, Gustav mådde extremt dåligt, Daniel mådde extremt dåligt, Jonna också och Julia med. Och jag kände att okej, okay, jag kan hjälpa till med min plattform och då gjorde jag det. Sen har jag absolut tjänat pengar på mina videos. Jag kan inte styra om algoritmerna ska plocka upp dem och göra dem virala, det kan inte jag styra över. Men absolut har jag tjänat pengar på det här. Sen är det så att vi har många, många vittnen och det här kan inte du säga någonting om Först och främst, när, när Jocke och Jonna hade hämtat upp dig efter häktningen och du kom till Norrköping så var jag där och tog emot dig Det första du gör är att krama om mig och tackar för det jag gjort för dig, för du hade sett mina videos i bilen på vägen hem Det första du gör är att tacka oss, både mig och Gustav Sen går du in i huset där du berättar allting som har hänt Du skojar lite grann om att typ så fan du måste känna en jävla massa deg på dina videos och så här ja men absolut, det, det är klart det har kommit in pengar. Uh, och då du skrattade bort det, tyckte det var liksom inte värsta grejen så. Men jag, utan att du frågade, erbjöd mig att dela på alla inkomster för dessa videos. Du skulle få hälften av allting jag tjänar på alla mina videos där jag pratar om det här. Vi skakade, på hand. vi skakade hand på det här och du sa ja vi kör. Därefter så ville du att vi skulle fortsätta pusha videos och vi skulle fortsätta dela på inkomsterna för att du behövde pengar, med tanke på att din kanal hade blivit hackad så du hade ingen inkomst. Och då sa jag, men det är lugnt, jag kan producera allting, det enda jag behöver från dig är ditt godkännande att gå ut med det. Ja, ah, kör på, kör hur mycket du vill. Det var ditt godkännande till mig. Och då gjorde jag det. Och du skulle få hälften av allt. Och innan du säger att jag ljuger om det, så är... Um, Julia är ett vittne om det, för att jag sa det igen på JumpYard. Jonna kan vittna om det, för hon hörde det två, tre gånger. Jocke kan vittna om det här, Gustav kan vittna om det här och Lisen kan vittna om det här för alla de människorna var där när vi hämtade upp dig och tog emot dig med öppna armar och gav dig allting som du behövde för att kunna få en ny start på ditt liv. Och jag visste att du behövde pengar för hon hade tagit din YouTube-kanal, det här monstret, den här fucking psykopaten som du sitter med just nu. Hon tog allting du hade, din YouTube-kanal, din Instagram. Jag vet inte vad hon tog mer, dessutom skulle hon ha tagit pengar av dig. För att du bad ju oss om hjälp att se till att få tillbaka de pengarna. Men eh, jag erbjöd mig att splitta på all inkomst som jag får på dessa videos. Jocke fixade en fucking lägenhet och betalade hyror. Eh, han gav dig mobiltelefon. Jonna lånade ut din bil till dig. Sin bil till dig. Nu ser ni, det här i ju live som sagt. Det här är mina felsägningar. Eh, Jonna lånade ut sin bil till dig. Och vad gör du då? Ja, du tar den här mobiltelefonen som Jocke har gett dig, en helt jävla fucking ny iPhone eh, 15. 15. Pro säkert var det också, skulle mm. inte förvåna mig. En helt ny iPhone 15. Med den använder du då för att kunna kontakta ditt psycho ex, ta upp kontakten med henne igen. För som du säger i den här videon som kommer komma in sen, så säger du att, från att direkt från att du kom ut så vill du gå tillbaka till henne. Och då tar du alltså hjälp av din egen bror genom att ta emot en fucking iPhone 15 för att kunna kontakta den här psykopatbruden. Därefter så tar du deras bil, som du ska ha för att kunna ta hand om Chloe, ta hand om Julia och så vidare. Och så tar du den bilen, Och åker och hämtar upp den här psykopatbruden och drar och lämnar den på en jävla parkeringsplats och flyger utomlands. Och så ska du säga till oss att vi bara försöker tjäna pengar på dig och så vidare. Det enda Jocke har gjort är att spendera pengar på dig. Du kan börja med att kolla vad en sån här fucking iPhone kostar för någonting Betalda hyror och så vidare. Bilen. De behöver två bilar för att kunna åka till olika ställen och göra olika saker samtidigt. Jocke jobbar eh, och, och uh, Julia, på att säga, och, och Jonna har ju barnen som behöver lämna till förskola och så vidare. Eh, men du bestämmer dig för att ställa bilen i Göteborg någonstans. Och bara, den kommer tillbaka sen brorsan. Och du ska sitta och säga att vi utnyttjar dig. Är det vi som utnyttjar dig? Har jag förstått rätt då? Vi kollar vidare. Mycket, mycket påhitt. Och... Det eh, första som vi måste prata om är ju händelsen den 29 som också har tagit oss till den här situationen, då polisen kommer till lägenheten på grund av att en anmälan görs om ett frihetsberövande, eh, vilket var felaktig information. Men, jag var inte felfri i den här situationen och... Eh, jag kan inte gå in exakt på... Det är klart du inte kan gå in på detaljer, för du har inga detaljer, för det är inte så här det lät för oss. Nej. Eh, när vi har pratat med dig så har du, du sagt att du inte har lagt ett finger på henne. Jag vet inte om det är någonting som du ångrar nu eller om du ändrar dig. För är det så att du nu vill komma ut och säga att du inte har varit felfri genom att slå henne, då ska ju du sitta inne nu. Då ska inte du vara fri. Då ska ju du sitta där du satt. Eh. Är det så att du inte har slagit henne, ja då har ju hon fast anmält dig. Och fortsatte och fortsatt att an ja, precis. anmäla. Det är inte en anmälan. Exakt, hon an när han satt i häktet då mm. lämnade hon flera anmälningar, nu. Jag det vill vi vill komma fram till, att det är inte ja. hon som ringde polisen. Nej, det var det inte. Nej. Nej. Men, ja, men det var men hon, det var hon som anmälde, ja det fortsatte sen ja. ja. Och det kan vi ta upp lite kort, för att jag var lite snabb ut på en live i morse och sa att, för de vill ju lägga all skuld på en annan person. Mm. Eh, vi behöver inte nämna namnet just nu, Nej. jag ska se om hon vill yttra sig själv sen. Men eh, de försökte lägga all skuld på henne, att det var hennes fel att polisen kom mm. dit. Men det hon har är ju printscreens och kvitton på att Linnea ska ha suttit och skrivit till henne eh, Hjälp, ring polisen, han misshandlar mig och så vidare och så mm. vidare. Och då undrar jag så här vem hade inte ringt polisen? Jag Om ens kompis sitter och säger att han slår ihjäl mig typ. Mm. Eh, då kanske kanske klart fan man ringer polisen. Ja. Och sen så kommer polisen dit, nu vill de få låta som att typ, ah, det var inte riktigt det som var meningen, det gick överstyr, bla bla bla. Eh, men då undrar jag varför har Linnea fortsatt anmäla dig för saker när du satt i häktet. Om det nu var ett misstag. För jag det här... Jag har ju kommit gång på gång. <clears throat> ja för fan. Och det här låter inte som kärlek för mig, för då... Då tror inte jag att ni förstår vad kärlek är för någonting. För jag tror att de vill gärna få låt låta som att de har lämnat allt för varandra. Som om det vore någon jävla Hollywoodfilm eller någonting. Det är inte det Kripa. Det är inte romantiskt att lämna sin fucking dotter för en psykopatbrud. Det är inte romantiskt. Det är vidrigt. Uh, vi kollar vidare. Vad som har hänt på grund av att det pågår en polisutredning och vi får inte prata om det. Men vi hade haft en väldigt, väldigt stormig period jag och Linnea. För att jag svek henne. Jag gick bakom ryggen på henne och skrev med Julia. Och hela min familj och väldigt många människor i våran omgivning påverkade mig väldigt mycket. Jag hade jättesvårt att ta beslut och Linnea försökte verkligen att nå mig. Men allting vart som en stor, stor soppa. Nå dig med vadå? Knytnäven eller? Jag vet inte alltså, Det här han pratar om att alla lägger press på dem, jag antar att han menar Jocke och dem? Alltså jag tror att han kan mena mig där också uh. Jag var ju väldigt rädd om Kristoffer, Kristoffer ringde mig många gånger och grät Han var väldigt ledsen, nerbruten, han berättade vad hon hade gjort och så vidare och så vidare så att jag var ju bara rädd om honom. Jag bara, mm. du måste ta det därifrån, du kan inte vara kvar där. Jag tog mig ifrån det förhållandet jag var i på grund av vad jag blev utsatt för. Precis, du hade ju din erfarenhet. Ja, så. jag bara, ja. du måste göra detsamma. Han tvingade mig i princip från början att, att lämna den här killen. Mm. Ehm, och när jag väl gjorde det fick jag inget gehör ifrån honom. Precis, och han sa ju till oss i Sälen när vi pratade om ditt fall, där mm. du hade varit med om, och folk som har läst FUPPEN och så vidare tycker att det är jättehemskt. När vi pratade om det i Sälen så sa han, som jag sa i intervjun med dig, han ska dö mm. sa han. Så han menar på att han vill ju döda den här killen för det han har gjort mot dig. Mm. Men så fort du vill göra samma sak tillbaks ja. genom att ta bort honom från den här psykopaten eh, då istället för att liksom ta emot den hjälpen eh, och uppskatta den så går han ut i en youtube -video och trashar dig istället mm. och hittar på massa skit om dig istället Precis. och får dig att se vidrig ut. Eh, men han ville ju slå ihjäl den här mm. andra snubben Du har inte ens sagt att du vill slå ihjäl henne, tvärtom, Nej. det är hon som vill slå dig mm. Förstår du? Um, så jag vet inte om det är psykopat-kärlek de pratar om, men det är definitivt inte kärlek i alla fall Nej. Uh, vi, vi tittar vidare Och... Um... Det kanske var det bästa som hade kunnat hända i den här situationen att polisen kom till lägenheten och att vi fick komma ifrån varandra och ransaka oss själva och det är därför vi sitter här idag. Men jag vill bara säga det att jag är inte felfri. Ingen människa är felfri. Linnea är inte heller felfri. Men det finns alltid två mynt, eh, liksom, eller det finns alltid två sidor av ett mynt och jag, man kan inte fokusera på ena parten. I det, här, I det här fallet så är det Linnea som har fått ta väldigt, väldigt mycket skit. Hon har fått ta mordhot och människor sitter och och ringer hennes familj på grund av att kreatörer fortsatte göra videos medan jag låg i häktet Som du tackade för, eh, jag har det, eh, jag kan lägga ut det på Instagram story sen så vill ni se det så kan ni följa mig på instagram, ni kan även följa Julia också på instagram eh, Jag kommer lägga ut det på min Instagram story eh, efter liven Men eh, du la ju upp en story och tackade mig, och taggade mig Sen delade jag den storyn och då skrev du ytterligare en gång, jag ska se om jag kan ta fram det, vad det var du skrev. För då skrev du ytterligare en gång och svarade på det när jag hade delat. Olle kan du dra en bild på mig bara lite snabbt? Jag ska se om man ser någonting. Här är konversationen mellan mig och Krippa. och det ser att han lägger ut en story och sen så har jag delat på den storyn och han svarar på den storyn, jag ska se, och skriver så här. Hjärta, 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 tack för allt min vän hjärta Jag vet inte om det går att se, men eh, ja Jag lägger upp det här på min story sen istället, eh, det blir lättare för er Och jag skrev, självklart backar alltid mina vänner Vänner först och Youtube sen, alltid skrev jag eh, Så det här med att inte du hade, att inte hade tillåtelse och så vidare, du var extremt tacksam för de videos jag har gjort för där någonstans så var inte du i den här formen av psykos som det är just nu Men så fort du träffar Linnea Då låter det istället att Nej men ja, de gjorde det bakom min rygg och så vidare Mannen, vi räddade dig! Du satt inne ensam i ett jävla häkte Som psykopaterna hade satt dig i Och vi gjorde allt i vår fucking makt Dag in och dag ut Jocke var tvungen att lägga alla sina jobb åt sidan För att få ut dig därifrån och när du kommer ut så säger du nu i efterhand att det första du tänkte på var att dra tillbaka till psykopaten. Samtidigt som du har suttit och skrivit brev ifrån häktet. Du kommer ut och säger och skrivit en fucking bok i princip. Om allting som du har varit med om. När Julia går live på Instagram så frågar folk henne tillsammans och hon svarar inte. Men du gör! Och du säger ja, det är vi. Du väljer också att fria till Julia från häktet i ett brev. När, hon, när, du, när du kommer ut så tackar hon ja. Och ni skulle bli en familj igen. Menar du på förra allvar, med tanke på den här videon, att under tiden som du friade, under tiden som du sa att ni var tillsammans och så vidare, så hade du redan tänkt att gå tillbaka till psykopaten eller? För vad säger det om dig i så fall? Och sitt inte och se att det är kärlek, för det är definitivt inte. Att lägga en psykopat framför sitt barn är långt ifrån kärlek. Långt ifrån. Det här är en fucking psykos som du går igenom nu, bara att du är i den psykosen så du vet inte ens om att det är en fucking psykos. För att du är i den. Det är det som är problemet. Uh, vi kan slänga upp så ska vi reagera. Om inte du nu känns det som att jag måste få låta dig säga någonting också. <laughs> Nej, alltså jag, jag vet inte riktigt vad jag ska säga bara. Jag, <laughs> jag, jag tycker bara att hela situationen är så, så sjuk. Mm. Alltså så sjukt, då det har inte blivit Någon missförstånd Nej Men hur, hur känner du då med allt det här med tanke på att han Det här är andra gången som han eh, sviker er kan man säga Både dig och Chloe Ja det, sviker ju absolut rätt val Ja Eller ordval ehm, För att han gick bakom ryggen på mig igen Ja Med samma tjej Ja Exakt ehm, Så att det är ju absolut ingen rolig sits Jag trodde absolut inte att han skulle göra samma sak igen Nej. Speciellt inte när han har suttit i veckor ja. och lovat mig att vi ska bli en familj igen. Han hade bestämt sig, han valde våran kärlek före ja. Linnea. Ja. Han sitter och säger att jag vågade lämna, jag sa till dig att hon aldrig kommer låta mig gå. Ja. jag valde dig före henne. Ja, och nu får den låta likadant åt andra hållet. Precis. Jag valde Linnea, Vi nu ska ni hata på oss för vi valde kärleken. Men det finns ingen kärlek. Nej. Inte det, alls. Det, nej för det där är inte kärlek. Nej Det här är inte Hollywood, Gripa. Det här är fucking YouTube. Det är inte Hollywood. Um, vi ska kika vidare på det här men som sagt vi kommer i vissa delar av den här videon lyfta upp uh, lite mer belägg för saker och ting som, uh, som han säger som absolut inte är sant. Um, men innan vi gör det också, tänker vi kan väl avslöja det. för vi har ju bestämt det igen, vad vi kommer att göra, vi kommer att gå alling, vi kommer att fucka ur i ja. den här liven eh, Och som du sa, det här med att.. Eh, det här med att svika, att han svek dig första gången mm. eh, När jag intervjuade dig för eh, någon vecka sedan eller vad det var, ja. så frågade jag dig om han har varit otrogen mot dig ja. och du sa nej mm. eh, Och sen så berättar du i efterhand att eh, du ville skydda honom ja. Precis som han vill skydda henne nu, mm. känns som Precis. För hur ligger det egentligen till? Kristoffer eh, åkte till Kroatien den 7 juli 2023. Eh, han skulle på en grabbresa som han brukar åka på så det var liksom inget konstigt. Man hade pikat lite om att den här, den här resan skulle vara annorlunda eller att ja, jag tänker tänk ifall Linnea är där. Så han hade, verkligen, han hade ju ändå liksom sagt till han har mig. Hade sagt det till dig? Mm, innan. Att ja men var... Tänk ifall Linnea är där då? Vad gör du då? Jag bara, men hon kommer inte vara där. För att jag, jag vill ju någonstans lyfta fram det här till varför jag är så svartsjuk som folk får och låter det som. Och det är ju just för att han bjöd ju med sig Linnea i fyra dagar till Kroatien, bakom min rygg. Det var han som bjöd henne? Ja, han bjöd med sig henne, sen vet uh, jag inte om han betalade resan nej, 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 eller om okay. hon betalade den. Uh. Men det var han som... Han gjorde en invite. Eller? Ja, precis. I fyra dagar, så delade de rum ja. på hotellet och även i huset. De tog gulliga bilder som att de vore ett par. Ehm, och han kom hem på söndagen och berättade för mig att han hade varit otrogen mot mig. Han erkände det direkt? Ja. Alltså. Okay. Ehm, för att han, jag var jätteglad över att han var hemma efter fyra dagar såklart. Ja. Ehm, och han var inte alls genuint glad för att vara tillbaka så jag bara, ja. jaha, var, varför är du inte glad? Ja. Och han bara, ah, jag, jag måste välja någon av parterna så jag kommer att bli ledsen. Men då visste jag hela tiden att han hade redan bestämt sig ah. för vilken part det skulle vara som ah. blev ledsen. Och det var jag mm. och Chloe. Ah. Eh, redan på måndagen, alltså dagen efter att han berättar för mig så åker han till henne. Ah. Dagen efter att han berättat att han var ah. så drar han. Ja, då berättar han för mig att ja, jag måste dra iväg. Eh, jag, måste, jag söker svar återigen. Ja, ah, som han sa nu när han drog. Mm att han söker svar, han vill veta vad det är med henne som gör att han känner sig fast hos henne. Eh, hon har ju konstant försökt att förstöra mellan mig och Kristoffer sen den dagen vi träffades. Precis. Eh, och det, var, det nämnde jag ju ja, i intervjun. intervjun, med intervjun den. Exakt. Mm. Att jag vet att hon har genuint försökt att förstöra, hon har bjudit in sig själv, eh, kommenterat eh, flört-emojis i hjärtan och sånt på hans bilder på Instagram och så vidare. Och så vidare. Ja. Och det har också kommit fram då från tidigare personer som hon har jobbat med, gamla kollegor. Jag vet att Bauan från TikTok lyfte upp det här mm. in live eh, där kollegor säger att de, de känner henne rätt väl och eh, hon har ett rykte där, eh, där hon gillar att, eh, såhär home, home record du vet, mm. så hon gillar att ha sex med män som har tjejer redan. Ja. Eh, det är väl något hon tände på antar jag. Men eh, ja, så Krippa var ju Eh, otrogen eh, mm. mot dig med Linnea Med Linnea precis. Eh, och någonting som eh, vi inte vet ifall Linnea vet är ju också vad hände efter att han blev tillsammans med Linnea eh, Precis ja. Om det är någonting du vill ta? Du får säga om du inte vill. Alltså, jag, jag känner så här ja. Why not? Uh. Han försöker kasta mig under bussen för saker jag inte har gjort. Uh. Han försöker se, alltså få mig att se ut som en dålig människa. Precis. När jag bara stått här och försökt att genuint hjälpa honom efter vad han gjorde mot mig första ja. gången. Jag kan säga så här också innan du säger det, för att han sa ju på Jockes fest när vi var där så började han trash-taka dig direkt och då hade, kände inte jag dig speciellt Nej. bra. Eh, eller jag tror inte jag kände dig överhuvudtaget. Jag visste ju vem du var såklart mm. men jag kände inte dig. Eh, och då sa jag han att han skulle försöka få ensam vårdnad för Chloe för att du inte var kapabel till att ta hand om ett barn och så vidare. Mm. Eh, så det är också säga. och jag bara såhär, ha okej. Okay. Um, så att bara där känns det som att han var ju redan där vill att kasta dig under bussen. Fast du inte hade gjort någonting. Um, men vad hände sen då när han blev tillsammans med henne och eh, hon säger ju att han, i de här textmeddelandena så har hon skrivit att han var otrogen och så vidare. Mm. Eh, och det tolkar vi som att han sa till oss att det var ju bara, om, om jag bara pratar med henne så var jag otrogen och så vidare. Mm. Sen säger han också att han har haft kontakt med dig i den här videon som vi tittar på mm. nu. Så säger han att han har haft kontakt med dig och det var bakom ryggen och så vidare. Mm. Eh, frågan om hon vet hela sanningen. Det tror jag inte. Nej, jag hoppas inte där, för det för då blir det kul att se vad som händer nu. Mm. Eh, vill du berätta vad, vad han gjorde under tiden han var tillsammans med henne? Början. Ja, alltså de, de blev ju tillsammans. Han var väldigt noga med att inte pussa på mig och sånt, även fast vi bodde under samma, samma tak och vi betedde oss som en familj. Han sov ju på soffan i och för sig uh -huh. och jag sov i sängen med då vår dotter. Eh, men två gånger inträffade det att vi hade sex. Han kunde inte hålla sig? Nej, två gånger. Uh -huh. Eh, och det var under två dagar eller om det var tre dagars Så, ja. eh, och så då var nej, han otrogen först mot dig mo, mo, med, med, med Linia mm. och sen var han otrogen mot Linia med, med dig mm. Två gånger hade ni ja. sex då mm. Jag undrar om Linnea vet om det här Nej, nej. För det här tog jag upp väldigt många gånger med honom att vet Linia det här? Ja. Och han bara nej och det kommer hon inte få veta Du har bara hjärnspöken Det, mm. det här är ingenting som har hänt mm. Det är du som är psykopat? Ja ja. ja. Vi, vi tittar väl vidare på den här spännande videon, får vi se Och eh, sen kommer vi till en annan viktig punkt som är riktigt jävla sjuk, i alla förhållanden alla förhållanden, ingen kan neka av det här så finns det att man kallar varandra för dumheter, man sitter och skriver saker som man inte menar, när man är som Arjas så kanske man skriver något i kontext och eh, alla de här sms'en som finns ute eh, är ju tagna i kontext hela tiden under stormiga liksom perioder och det här är ju ingenting som en människa ska kunna utnyttja, ha kvar och lägga ut till publicering på internet för att vi säger att du är ihop med din partner, ni är oense om någonting och det uppstår ett bråk, och så fort då som man bråkar ska man sitta och hota och lägga ut ett sms Man har inte rätt Julia hade inte rätt att ha de här smsen Jag måste bara säga så här. jag tycker den är jävligt... Du kan lägga bilder på mig, för nu, nu har jag någonting att säga här kan jag, säga. jag tycker det är jävligt otacksamt När hon i princip räddade ditt liv, sen om du väljer att hoppa från bron igen När hon precis har räddat dig från att drunkna Det är upp till dig, det är bara att visa vilken låg IQ i så fall du har. Eh, men vi kan väl gå igenom någonting som du berättar för oss allihopa, vi är flera vittnen på det här, jag, Jocke, Jonna, eh, Julia och Lisa med alla är vittnen för det här. Du, eh, du har säkert bevis på det här också egentligen, eh, någonstans i telefon. När de här eh, konversationerna hade ägt rum mm. så visste han att du hade kunnat få tillgång till det här eftersom att eh, du har paddan med mm. iCloud och så vidare. Eh, och om det nu var så att man vill dölja någonting och inte har allting i sin rätta kontext eh, För det borde han ju ha, då kan jag visa hela kontexten i den här videon tycker jag men eh, Det han berättade för oss på eh, JumpYard när vi var där eh, Oj, nu håller hunden på att Det han berättade för oss på JumpYard var att han hade betalat dig sju och för att radera dessa konversationer. Mm. Och han swishade de pengarna? Nej. Gjorde han inte? Nej. Är det seriös? Han påstod att jag var skyldig honom sju och ett halvt Så han drog tillbaka den skulden bara Aha mm. Och då valde du, smart som du är, att inte göra det? Ja. Du valde att inte bränna upp de bevis som han hade Som han ville att du skulle bränna upp för att skydda psykopaten Precis, jag har sparat allt Precis Och nu får han äta upp det, tyvärr, och hon också Och då tänker jag så här om man är redo att betala sju och ett halvt tusen för att någon ska radera konversationer då är det ju för att det är någon som inte vill att det ska komma ut, eller hur? Eh, och frågan är, jag tror inte att Krippa egentligen borde vara orolig för att det ska komma ut. Utan jag tror att det var någon annan person som var orolig för att det skulle komma ut. Och den här personen hade ju krippar runt sitt lillfinger. Eh, och eh, har troligtvis hotat honom med att de där bilderna ska försvinna. För det var vad du sa till oss, att hon hade suttit och sagt till dig Har Julia de här bilderna? Har Julia de här bilderna? Och då hade du sagt till henne att, vad var det han sa? Eh, han sa typ att... Nej men nej, vad fan var det han sa? Nej han säger bara att, nej hon har raderat dem eh, Men så fort de börjar tjafsa eller bråka så erkände han ju att jag hade dem Just det, och så de ska, det. det ska bli kul att se när de läx. Ja och han var också typ såhär, ja vad fan tror du? Att det är klart att om um, du skriver sådär mm. så blablabla så bla, bla. Ja och sen så kan vi också flika in där med då och säga att alla de här sms-konversationerna har jag läst igenom, ah. allihop det finns I sin in... kontext? Ja. Ah. Det finns inte en chans i världen att de skulle kunna vara dels manipulerade från bilderna som jag själv har tagit. Ah. Eh, eller så har det... han har inte skrivit någonting som är olämpligt. Det är bara hon. Ja. Ah. Och, och varför skulle du vilja säga det med tanke på att han har gått bakom ryggen på dig två gånger nu? Precis. Varför skulle du vilja fortsätta backa honom? För? Jag undrar också. Ah. Utan det enda vi vill få ut är sanningen. Ja. Ah. Vi, sanningen vill inte, vi vill inte och... vi ens trasha ner honom, vi vill bara säga det som det är. Ja, säga som det är för att han försöker kasta mig under bussen. Ja. Ah. Så då, då gör det han så att vi inte har något val. Och samt, samtidigt med mig också, han försöker få det att låta som att jag hittar på saker i mina mm. videos. Det är hans berättelser jag, jag hittar på i så fall. Mm. Uh, vi, uh, vi spanar vidare. Det är rätt att spara dem och sedan publicera dem utan min vetskap när jag lå inne på en cell. Och jag vet att det ser konstigt ut och att det ser dåligt ut, men jag är inte oskyldig i de här sms'en heller. Det kanske är så att jag har sagt saker i verkligheten och retat upp Linnea, och då kanske alla tänker Ja men vad hade ni för förhållande egentligen? Det var bara skit. Anledningen till att vi sitter här idag är att jag har älskat Linnea i så många år. När vi har det bra. Hur många år pratar vi då? Ni, hur många år var ni ihop? Sju. Sju år, och hur många år hade ni varit ihop när ni fick Chloe? Fyra. Ja, och sen, tre, fyra år. Tre, fyra år, hon är tre, tre och ett halvt nu mm. eh, När han säger några år, då menar han på att han har varit kär i en annan tjej samtidigt som han har skaffat barn med dig, mm. varit tillsammans med dig eh, och så vidare. Kripa, bara så du förstår, det här får inte dig att se bra ut. Det får inte henne att se bra ut heller. Det här, jag vet inte om du förstår det, men det här får ingen av er att se bra ut överhuvudtaget? Ni gör det bara värre genom att säga det här. Och sen är inte det här kärlek, Krippa. Återigen, det här är inte kärlek. Kärlek är liksom... Kärlek är inte att kasta hela sin jävla familj, allt man har fått, pissa sina följare i ansiktet, låtsas som att det regnar, eh, överge sin dotter och så vidare. Det är inte kärlek. Det är en fucking psykos, återigen. Eh... Speciellt med tanke på de grejer som du lagt upp om din dotter, där du säger att hon aldrig ska behöva gå igenom det här igen, hon ska aldrig behöva bevittna eller behöva rädda dig och så vidare. Men helt plötsligt så, så är det alla andra som är dumma i huvudet, Linnea har ju inte gjort någonting, utan du, nu försöker trash talka dig själv Medan hon sitter där som en jävla psykopat och säger inte ett jävla ord Hon sitter ju säkert med kniv bakom ryggen på Ja det är folk som tror att han sitter med en pistol bakom ryggen eller en kniv bakom ryggen eller någonting, Jag skulle fan inte förvåna mig ett jävla skit men Du låter inte rädd i den här videon Du låter inte som dig själv um. Och om du tänker att det här ska rädda din karriär, vad tänkte du ska göra nu? Skulle du börja familjevlogga med Linnea? Eller vad, vad, vad är tanken? Att du ska göra för content? Tror du att dina följare kommer vilja stanna kvar och titta på den här jävla psykopaten? Då har du fan fel kan jag säga Ja, vi, vi, vi tittar vidare David det helt fantastiskt och väldigt många människor kanske har svårt att se vad som skulle kunna vara fantastiskt i vårt förhållande med tanke på allting som har kommit Där har han lagt en text Och där säger han ju i princip att han skrev ju med Julia bakom ryggen på Linnea enbart för att vara nära Chloe. Inget annat känslomässigt Förutom att sex då, mm. det kan man ju tycka är lite känslomässigt. Det, jag skulle säga att det är mer kärlek än vad det här är i alla fall. Det här ja. ser inte så kärleksfullt ut. Eller skriva de sms'en som han gjorde till mig när han kom hem. Precis, eller fria. fria ja. Ja, det är också, det, Men kan det, man var säga. Ju... det det är inte känslomässigt. Nej, gud nej, det här nej, har nej. inte varit känslomässigt. Det är bara för att komma närmare ja. Chloe. Ja, självklart. Vi tittar vidare. Ut på internet. Men vi får inte glömma att människor är duktiga på att förvränga, människor är duktiga på att skapa ett mediedrev för att man vill leva på andras misär. Vad har Linnea pratat om sedan allting har hänt? Hon har varit knäpptyst. Och det kan ju bero på att hon inte har någonting att säga. Det är ju det som är grejen. Jag kan säga så här: om någon har hoppat på mig med falska anklagelser, vilket folk har gjort, jag är ute så där med ett svar. Det tar inte, alltså ge mig inte ens en halvtimme. Jag <laughs> är ute sådär alltså, med ett svar. För att jag har någonting att besvara. Mm. Eh, har man absolut ingenting att besvara, är klart man är tyst. Ja. ja. Och så försöker också... folk använda det här, typ att, eh, underskatta inte tystnad och bla bla bla. Jo, det är alltså så här, snälla, rara, underbara, för helvete. Ja, vi tittar vidare. Vi följer liksom våra råd med polisutredning och allting så att det ska kunna ske korrekt, men medans... Men nu får det låta som att ni är i ett gemensamt mål där ni båda är något jävla offer. Ni är ju mot varandra i det här jävla målet och sitter ni och gullegullar nu! Ska ni sitta i rättegång mot varandra sen? Hur i helvete ska det se ut då, tänker du? Ska ni alltså sitta här, och ja, vi följer alla råd från polisen och och advokat. De lär ju tycka att ni är helt jävla dumma i huvudet, vilken advokat vill försvara det här? Han kommer ju tänka att vad fan håller ni på med? Sitter då antingen sitter en tjej med sin förövare som ska ha slagit henne eller så sitter personen som har blivit falskt anklagad av en psykopat och försvarar henne. Ni behöver inte ha advokater, ni försvarar ju varann för fan. Det går ju hur bra som helst. Ni behöver inte ha någon rättegång. Ni har ju redan försvarat varandra här. Ni kan ju sitta på varandras sidor med varandras advokater för fan och hjälpa varandra och försvara varandra. Det är ju helt jävla sinnessjukt! Hur fan kan man inte, alltså... Jag såg att det bara var någon, jag vill bara flika in med det också. Ja. Om vi skulle ta upp det nu också, för nu, nu är det borta i videon. Men ja. det är folk som skriver att hon har förlovningsring. Ja precis, det är många som reagerar på det. har fått massa bilder folk ringar in. Eh, så det kan ju vara så att han har friat, men det skulle inte få honom... Har två få... personer? Ja. På mindre än fem dagar? Ja. Perfekt! Just det. Det här med... Var det Jocke som sa det här med att han inte hade ett barn eller vad det var? Vem var det mm. som sa det? Var det Jocke som jo, sa det? Jo det var Jocke som var... Kommer du ihåg exakt vad det var han sa? Om det här med att... Att han inte behövde Chloe mm. eh, För att Chloe är inte hans Ja, just det, eh, det, för det Hon var de... missbildad va? Mm. Eh, och... Tyckte han då? Ja, Eller då? enligt Linnea då ja, det har ju Linnea, från Linnea säger att hon är missbildad precis. Krippa säger till Jocke, för Jocke hör av sig till oss Krippa säger till Jocke att Chloe inte är hans dotter ja. eh, och att han ska ha ett nytt barn med henne istället. Ja. Var det, så har ja. jag förstått rätt då? Ja, något sånt. So något åt det hållet. Eh, vi citerar inte ord för ord men det är i princip det som Jocke mm. sa till oss. Precis. Eh, att, att de har också räknat ut att när Chloe blev till så skulle han ha varit utomlands. Ah, okay. mm. ah, ja okej. Så att nu, samtidigt säger han i videon att han eh, bryr sig om sin dotter mm. och han vill ha henne och ta hand om henne. Men till Jocke har han sagt att det troligtvis inte ens är hans barn. Ja. Så nu försöker han disowna sin eget barn mm. som inte gjort någonting annat än att mm. skydda sin farsa från en fucking psykopat. Mm. Hon har stått och bevittnat vad han har varit med om. Hon och har ställt sig emellan. Haft... Mm. Ja. Och sagt att, att hon är dum ja. och att rör inte min pappa. Ja. Så hon har ställt sig emellan eh, och fått tag i smälla på grund av det. Um, ja, det, det Ja ni hör ju själva hur det här låter, det här är ju helt jävla sinnessjukt Men vi, vi tittar vidare, som sagt efter den här videon, vi har mycket mer vi kommer gå igenom men vi tittar vidare Ni har varit tyst, har folk bara matat? Vad har jag sagt när jag kom ut? Jag har varit tyst, jag har skrivit vissa... Inte off-cam dock, för off-cam har vi fått höra helt sjuka historier kan jag säga Saker på papper som inte heller ska komma ut Vänta lite, vad sa du nu? Har du skrivit? Du har inte sagt någonting men du har sagt saker på papper som inte heller ska komma ut Vänta lite Menar de här papprena? Som du skriver häktet? Dina historier. Som nu inte är trovärdiga bevis. Är det det du sitter och säger? Och du kan lägga bild på mig. Är det den här bunten med papper som du pratar om? Som inte är tydliga fucking bevis. Det här är, jag vet inte om det är 30-tals sidor. Fulla med text. Fulla med text. På både baksida och framsida. Det här är någonting som skulle bli din självbiografi. Någonting som du sa senast idag på telefon att eh, det här inte kommer komma ut. Mm. Eller hur? Ja. Vad det det han sa i telefon? Ja, han sa att jag fick inte läcka det här. Ja. Vi, vi kan väl lyssna på vad det var han sa? Ska vi göra det? Ja, det kan vi göra. Ska bara ta fram här. Det är första inspelningen. Precis. Då ska vi se. För att Crippa hade ju sagt till Jocke i morse att han skulle starta krig mot mig och eh, jag uppskattar inte sånt. Men i alla fall, det här är vad du säger om dessa papper. Vart är du någonstans? Jag är inte hemma. Vad sa du? Jag är inte hemma. Nej, du har inte tagit mina papper va? Nej varför skulle jag ha tagit dina papper? Nej, för de papperna jag har skrivit i den där, i den där fällan, de läcker inte du ut på internet. Nej, vad skulle jag göra Nej jag vet inte varför, det låter lite som att Anjo pratar om att du ska göra det. Nej, han, jag har inte sagt att jag ska läcka någonting. Jag har sagt att jag har läst dem och det är hemska berättelser. ja, ja, ja. men det är mina berättelser och min sida. Jo, jo, men det är inte det ganska sjukt att du... Alltså det här, nu ser jag att det är din sida. Men samtidigt så säger han att man ska inte ta dessa papper på allvar. Mm. Men här säger att det är hans berättelse, hans sida. Men jag vänta lite, jag trodde att det var här, de här historierna trodde jag att jag hade hittat på. Det var väl jag som hade hittat på de här historierna? Var det inte mina berättelser? Då får väl jag dela med mig av dem hur jävla mycket jag vill Det här är ju mina historier som jag har hittat på tydligen Eller var det dina historier? Jag vet inte, du måste nog bestämma det, Vilken fot du ska stå på Var det dina berättelser? Eller var det mina berättelser? Nu lyssnar vi lyssnar vidare Skriver det där i en cell och sen så går du tillbaka till bruden som har gjort så här. Ja men jag älskar henne Men det spelar ingen roll, du kan inte älska någon som har slagit din dotter hon har inte slagit Chloe. Det, det, det har, har hon stort. ju visst du har, har, har Nej, har du, du har ju skrivit det själv, att hon både har slagit Chloe i pannan och att hon har puttat Chloe till backen för att Chloe försvarade dig. Nej. Ja, jo, jag har analyserat varenda liten jävla detalj Nej. i de där texterna, så försök inte. Nej, du, du har ingen rätt att göra det. Har jag ingen rätt att göra det? De ligger i mitt hem. Ja, men då ska inte, du ska inte publicera ett enda papper om det. Vi får väl se. Okej. Okay. Ja, men då, får jag, då måste jag polisanmäla dig. Vad ska du polisanmäla dig för? Jag har, inte annan, jag har ju inte lagt ut någonting än. Nej, men du kan inte göra det här, för du bränner mig på de där punkterna också. Och har du panik nu eller? jag har inte dum panik. Jag hatar när människor ska ge mig att försöka utnyttja mig. De utnyttjar inte det vi försöker hjälpa dig från en, en liksom psykopat. Nej, det jo, gör inte. jo, hon är psykopat och du måste inse dig själv. Jo, det är hon. Ja, jag, jag säger bara det. Jag, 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 jag kommer göra allt i min makt om ni lägger ut de där pappren. Det där är min historia. Det är allting som har skrivits mina grejer. Jo, jo, absolut. Men det är fortfarande okay. hon har utsatt dig för. Det spelar ingen roll. Okej, okay. så du, du kan alltså sitta här på riktigt och älska en person som har slagit både dig och din dotter och snackat så mycket, fruktansvärt mycket skit om både din familj och mig? Ja. Ja, det kan jag. Ja, hör du själv vad mycket hon har tryckt in i din jävla hjärna? Nej, det När du till att jag vi två är hatade i hela Sverige så spelar jag inte roll. Nej, du var inte hatad fram tills att du gick tillbaka. Så det var bara hon som var hatad och hon förtjänar all skit hon får. Jo, Hon förtjänar... Vad var det där har vi redan pratat om. Ja, Hon förtjänar all skit hon får. Nej, det gör hon inte. Jo, det gör hon. Och hon kommer få mer också. Puss! Där har vi det, jag hörde ett erkännande där, för du sa så här. du kan inte älska någon som har slagit ditt eget barn, slagit dig eh, och snackat skit om din familj. Jo, det kan jag. Mm. Jag tolkar det som att han kan älska någon som slår hans barn, mm. slår honom, snackar skit om hans familj, Jocke och Jonna, dig mm. och så vidare. Eh, tydligen kan du det. Så det här är ju någon form av erkännande att du har fått stryk, att hon har slagit Chloe. Annars hade du ju kanske reagerat och sagt typ att, men du kan inte älska någon som har slagit ditt barn Då hade du kanske svarat med, hon har inte slagit mitt barn För i de här papperna så står det ju faktiskt allting som hon har gjort ja. Och jag kan vara snäll och spara på en del av det här och inte gå ut med allting Men det du ska göra för att få tillbaka de här papperna om du vill nu bränna upp dem eller vad du nu vill göra Det är att du kommer hem och du kommer hem utan psykopaten I don't give a fuck Testa mig för i helvete, säger jag bara eh, Men vi kan läsa första sidan Med tanke på att hon är så jävla oskyldig, hon har inte gjort ett skit Första sidan här Så har vi ett papper där det står Polisanmälningar, polisanmälningar står det på den här som eh, eh, titel, vad fan man ska säga eh, Och då är det alltså de polisanmälningar som du vill göra på henne eh, Och det här är sånt som du har skrivit ner och du suttit i häktet Då vill du polisanmäla henne för Cypern slash Malmö Slash på väg när vi skulle åka Sparkar och lavetter Ju, eh, Julias födelsedag 19 oktober Slag Dragning i håret och lavett eh, Dödens fest, S säger jag rätt då? Ja det är Dödens fest, Det han menar 25 <clears throat> Dödens fest Slash Linköping och sen har han skrivit Gävle Med sån här, här citat, jag inte Sparkad över näsan och slagen Tindra som vittne säger du här och det är ju då Tindra som har varit med i min, mina Youtube-videos. Eh, som fick se den här videofilmen på det här. September, slagen framför min dotter i lägenheten på Tova... Vad fan, Tavastgatan. Det? Tavastgatan 45. Hon kastade även min dotter i marken, står det ju här, för i helvete! Det här hade inte ens jag läst fram tills nu. Hur i helvete ska du förklara det här, Krippa? Vad är, vad, vad, förklara för mig, vad i helvete är kärlek för någonting. Du går tillbaks till en fucking hor som kan tänkas göra såhär mot ditt eget fucking kött och blod. Eller bollen är du ju inte där för du är ju inte din dotter längre ser du ju. Du är ett missfoster som tydligen inte är ditt fucking barn, verkar det som. Men här skriver du att du vill anmäla henne. Slagen framför min dotter i lägenheten på Tavastgatan 45, hon kastade även min dotter i marken. Var hon oskyldig eller hur fan var det? Hur fan skulle du ha det? Utekväll! Jag var full på Tavastgatan då Linnea drog i mitt eh, hår, slog lavetter på mig, sparkade mig i 30 minuter Portobanos, november, slagen med ett järnrör! Juldagen! Vänta, det var inte juldagen som var så jävla underbar? Julafton där borta i Malmö, jo, det var, ja, var jätteunderbart familjen var så jävla ja. fin och allt fan och hans moster Juldagen, blir dragen i håret och slagen i sängen när jag ska försöka sova. Sen vill jag också anmäla dataintrång plus förstört din TV. Sen skriver du misshandel i busskur när vi kommit eh, hem ifrån Cypern i Malmö. Sparkad, slagen, riven i håret. 29 december, gripandet. Får ett slag, öppen näve som träffar mig över näsan, jag får näsblod. Var det inte den här historien som jag hade hittat på? Eller hur var det? Var inte det här en historia som jag har hittat på? Hur kommer det sig då att du har skrivit den här innan jag gick ut med det? Hade inte jag hittat på den här jävla historien eller? Det är jävligt, jävligt eh, konstigt kan jag tycka. Det här är bara en sida av allt det här. Och vill du ha det här Krippa, så får du komma och hämta det. Ensam. Frågan är bara om vi ska försöka hålla på så mycket som möjligt Grace, För... jag vill inte attackera Krippa egentligen, Nej. det är inte det jag vill jag, göra jag inte jag vill här. Egentligen, Det här låter sjukt, och det här låter sjukt, men jag vill hjälpa honom Men ibland så måste man ha fucking tough love, mm. så är det bara Han måste bara förstå att ingenting kommer läckas av det här om han väljer och att komma, komma hem, hem. Ja, exakt. utan henne exakt. och ta hand om sin dotter och faktiskt motta den hjälpen han får för ja. han behöver vård. Definitivt. Mm. För han behöver komma ur sin psykos, ja. han har en psykos, den är grov. Jag kan säga så här, jag kan gå in med en nu och säga att jag kände likadant. Ja, med ditt, eh, ja. det här han jag, som sitter inne. Ja, jag vet exakt vad Kristoffer går igenom. Jag försvarar inte att han har gått tillbaka till Linnea för det är, det är fruktansvärt. Vidrigt. Ja. Eh. Men jag sökte också svar. Ja. Jag sa där, blir han släppt från sin häktning nu? Jag kommer springa tillbaka, jag kommer sitta på första bästa buss för att ta reda på svaren varför han utsatte mig för det han utsatte mig för. Ja. Hur kan man göra så mot en person man älskar? Ja. Som man säger varje dag till, som man vaknar upp bredvid varje morgon. Hur kan man göra så mot någon? Det var de svaren jag ville ha. Ja. Fick jag de svaren? Nej, men jag valde att gå vidare med mitt liv i vilket fall. Ja. Förlåt, jag måste bara stänga av ljudet på den här. Den slocknar alltid om jag, om jag inte har på den. Ja, uh, ja exakt. Så du, har ju, du har ju suttit i samma sits, vi ja. har fler som har suttit i samma sits. Uh, Jacke har suttit i en liknande sits. Mm. Uh, och som jag sa innan, han, krippar sig att han ville slå ihjäl den här killen som utsatte dig. Ja. Uh. Jack, han gjorde allt i sin makt för att rädda Jacke från sitt förhållande. Ja. Han satt och grät i videos och sa ”Ser det ut som att han mår bra?” Jag säger mm. samma sak i den här jävla fucking videon, till folket här. Ser det ut som att Krippa mår bra? Han mår inte bra. Han mår inte bra. Och grejen är så här. du kan hata mig hur mycket du vill. Du kan försöka slå ihjäl mig om du vill. I don't give a fuck. I don't give a fuck. Men jag gör inte det här eh, för någon annans skull än för främst Chloe och din skull, men också om någon sjuk anledning fortfarande för din skull Krippa. Fortfarande! Trots att du försöker få det låta som att jag bara vill tjäna cash på dig Jag erbjöd dig hälften av allting för du behövde pengar för det. din psykopatbrud hade tagit bort din fucking YouTube-kanal Ditt levebröd, allt Vem är det som förstör för dig? Är det vi eller är det hon? Hur fan kan du inte se det här? Hur jävla blind är du? Jag har en annan sida som jag vill ta upp, för tidigare sa han det här med att... Eh, eh, eller du pratade om, om grabbarna när han åkte utomlands och grejer eh, Jag vill läsa upp en annan grej eh, och jag skiter fullständigt i vad han tycker om det här uh, Fullständigt i Det finns hur mycket som helst Det här är vi lördag 6 januari uh, Sypen, oktober Tavstagatan 45 Juldagen uh, Det här är också en jävla skräckscenario Så alltså, det här är skräckfilm juldagen Men det var ju tydligen jätteromantiskt och fint Ja 23 var också romantiskt och fint Ja det var jättefint Borderline finns det en sida som heter här mm. Det kan man ju gå igenom om man vill också uh, Sypen har vi igen jag tror att det ska vara uppföljaren på en av de andra sidorna. Precis, sidan. här skriver han också om cellen. Luften i cellen börjar bli kall, jag är tom, tittar rakt in i väggen, i 48 timmar har jag suttit inlåst, fortfarande inte tagit in vad som har hänt, hur hamnar jag här? Ja, hur hamnar du där, Krippa Var det, var det Julia som satte dig där? Var det jag som gjorde det? Var det Jocke som satte dig där? Vem var det som satte i den där jävla cellen egentligen? Men här skulle jag vilja ta upp. Det är det till grabbarna? Det här är till grabbarna, mm. ett brev till grabbarna från Krippa med tanke på det här med att han hade åkt utomlands med grabbarna mm. och festat och så vidare. Här skriver han så här. TVn bakom mig står och visar skidskytte, VM. Vem kunde tro att jag skulle ligga i en cell och kolla på snubbar med gevär och skidor. Innan jag berättar vill jag bara be om ursäkt till mina älskade vänner. Vi har gjort så mycket tillsammans. Och ni ska veta, Danny, Luggen, Alex... Vad står det här? Frabbler. Frabbler. Mm. Sam, Kevin och alla ni andra. Jag älskar er bröder for life. Innan jag träffade Linnea hade mina vänner en stor plats i min planering varje månad. Julia älskade det. Ah, jag tror det var Julia som sa toxic, men ah, ja. eh, Julia älskade det, där för mina vänner gav mig energi och glädje vilket ökade min motivation till YouTube och sociala medier som ledde till mer pengar och resor för familjen. Linnea har följt mitt liv på avstånd, lärt sig vilka delar eh, och intressen som skulle kunna påverka vår relation. Jaha ja. Så hon har läst av Kristoffer lite grann innan hon valde att hoppa in och förstöra en familjs Det är ju bra. Man ska ju alltid göra sin research innan man hoppar in och förstör en familj. I alla fall. Eh, vi har gjort allt, jag och grabbarna, Miami Ibiza-festivaler eh, till, eh, till lyxiga klubbar med noter folk hade hostat för. Eh, när vi blev ett par satte hon ner foten tidigt och pratade om att vi skulle ha ett respektabelt förhållande. Enligt henne så skulle det innebära att vi två ska göra allt tillsammans. Nu, sex månader senare, har jag inte haft en enda resa, grabbkväll, utgång eh, utan suttit i ett fängelse utan fönster. Varje gång de ringt, vill jag planera har jag alltid hittat på lögner till varför jag inte kunnat följa med. Det var för min egen säkerhet. Förlåt grabbar, jag älskar er, slash krippa. Vad ber du om ursäkt för? Du har ju inte gjort något fel. Eller hur? Det, nej, hon det, har det, inte Hon, hon, nej, men, precis, hon nej. hade ju bara principer, eller hur ja, var det i den här videon? Det där nej, men gud, hon hade det med ju... uppfostran och det ju bara, Hon är lite ja, mer hon principfast bara. Ja, ja principfast ja. ja. men lite så. Så det är inget att be om ursäkt för. Eh, jag menar, ett fängelse utan fönster. Det är väl semester eller? Men det låter det är kärlek. Ja, det låter tack. kärlek. Det, ja. det, jag, det enda jag tänker på när jag hör ett fängelse utanför det, det är kärlek. Ja. <laughs> det är det enda jag tänker på just då. Ja. Um, och som sagt, det här är två sidor av över 30 sidor. Mm. Nej, det är och det för, är inte ens fem, de mörkaste, jag det, är snäll nu. Det är 56 sidor. 56 sidor Okej. Okay. Och jag är snäll nu. Jag, är, jag, jag säger det Krippa. jag är snäll nu som inte läser upp de mörkaste historierna här. För jag vill fortfarande ge er någon form av chans att kanske ha ett liv kvar. Men vi kan klar. ju, om du vill... Ja. Och om, eller ja, om jag vill. Um, nu har ju folk redan gått igenom den, troligtvis, för du läste ju upp den förut. Ja, det var i, men det video. var i liven ja. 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 Uh, uh. Det här är ju för sig också en live. <laughs> Precis, men den här kommer ju det kanske spridas lite mer för det är 78 000 personer just nu. Det här skrev han direkt när han hade kommit hem till mig. Ja, Vill du läsa det själv kanske? Mm. Ja. Den finns också den där Den finns med här i bunten Så det, någonstans Så jag tänker det är med tuschpenna om du kan ta fram den, det är den ja. enda som har tuschpenna Är det den ifrån cellen? Mm. När han säger att det är kallt och bla bla, bla. Jag vet inte det ska vara För det, den var också med tuschpenna ja, ja det är bara en som är med tuschpenna Jag ska kolla uh... För jag tänker att Det är ändå någonting som han gick ut Den eller här, här är ju och... kan det vara den? Mm det är den okej okay, okej okay. Det här skrev han alltså direkt när han hade kommit ut, han kom hem från gymmet inspringande och så bara, jag kom på nu hur liksom, mitt nyår var, jag måste skriva ner det innan jag glömmer bort det. Mm. Så det är också en väldigt tydlig med att jag måste skriva ner det här innan jag glömmer bort det. <här> ah. Då skriver han, luften i cellen börjar bli kall, jag som tittar rakt in i väggen, i 48 timmar har jag suttit inlåst, fortfarande inte tagit in vad som har hänt. Hur hamnade jag här? Oron och ångest har blivit min bästa vän, Tårarna rinner, eh, rinner. Jag reser mig och knackar på dörren. Tystnad. Luckan åker upp. Jag frågar vad som händer. Vi har inte fått något nytt än. Förtvivlan drar in bakom mina ögon. Det är nyår. Sista dagen på året. Ska jag sitta i en cell? Hur mår min familj? Tankarna snurrar. Cellen blir mindre och mindre. Luften känns tung och timmarna går. Plötsligt, timmarna går. plötsligt åker dörren upp. Jag fylls av hopp och glädje tills polisen förklarar Du kommer fira nyår här Jag frågar vad klockan är 22.06 Min värld har fallerat Mina sista ord lyder God natt min älskade familj Jag älskar er och förlåt att jag inte hann i tid Jag gråter, eh, gråter Missat tolvslaget I mina tankar finns inget 20 2024 Vilket brev var det som han fria med? Eh, det har jag i telefonen, jag har inte med det här tror jag inte Nej. Den är kanske lite helig. Ja den, den lämnade men den låg inte bland bunten, jag tror att det är därför jag inte fick med den. Ja okay, okej okay, okej okay. okej. Men det var den sista. Du har ju foto på den i alla fall. Ja. Eh. Vill du att jag tar upp den här va? Ja men gör det så ska jag, jag har lite andra som jag tycker verkar intressant också som vi kan ta sen. Mm. Eh, han skrev så här, Julia, hej min älskade tjej, när jag skriver det här är jag inlåst på Kronobergshäktet. Jag valde våran kärlek. Jag åkte aldrig till Barcelona utan jag skulle fira med dig och våran fantastiska lilla tjej. Dagen innan sa jag till dig att hon inte skulle låta mig gå. Jag vill att du ska veta att under våran tid tillsammans det är den bästa tiden i mitt liv. Eh, dessa sex månader eh, utan dig har du varit i mina tankar varje dag. Jag har älskat dig och vårat liv sedan dagen vi träffades på Strömpis. Du är, du är fantastisk, du är rolig. Världens bästa mamma till Chloe. Sista tiden i vårt förhållande tappade jag bort mig själv, min självrespekt och mina principer. Jag svek dig, något jag aldrig eh, kommer förlåta mig själv för. Du har alltid varit lojal och älskad. älskat mig för den jag är. Älskad av min familj och älskad av mig. Du ska veta att jag tänker på er hela tiden. Det gör så ont att skriva och jag måste torka mina tårar hela tiden. Men detta brev har ett större syfte. Julia Emmy, påhaka, vill du gifta dig med mig? Jag lovar att aldrig någonsin såra dig eller behandla dig illa. Du är personen jag vill leva mitt liv med, skratta, resa och få fler barn med. Förlåt för att jag försvann, men du vet att jag alltid funnits där vid din sida. Hjälp dig och du har känt min kärlek. Tack för att du är mamma till mitt barn. Jag älskar dig idag, imorgon och för alltid. Slash Raffe. Precis, och det var ju ditt smeknamn till honom. Ja. Eh, så jag menar, där sitter han i häktet och det, det lät inte som att han tänkte så mycket på Linnea där inne. Nej. Eh, utan han tänkte mer på framtid med dig. Eh, som sagt, det här, det här gick vi ut med i en live på Instagram i morse också. Eh, så det är säkert vissa som känner igen det där brevet redan, folk som följer. Uh, men jag har ett annat brev som jag skulle vilja läsa upp också, för att, eftersom att han påstår att jag tar upp historier som inte är sanna. Jag har inte läst de här papperna, utan det enda jag har fått är återberättat av Krippas mun till mig. Uh, och jag har fått berättat också av hans pappa. Mm. Har bekräftat när Krippas satt inne, mm. så bekräftar hans pappa vissa saker. Som till exempel den här, här står det “ringa pappa” står det på den här. Uh, och då står det Star Wars rullar på tvn, igår hade jag ett kom kompletteringsförhör Det gick bra, jag fick fram hela min redogörelse på ett mycket bra sätt Lenia har anklagat mig för nya brott nu Jaha, okej, okay. då. det var väl det vi pratade om i början av den här liven Det kom massa nya brott helt plötsligt, uh, nya brott nu Konstigt att allt kommer nu när jag har valt att lämna henne Aha, okej. Okay. Så du lämnade henne, jag trodde det bara var lite tumult där i förhållandet en liten stund. Ordet hemd ekar i det här rummet jag lever i. Hon ville att jag skulle stanna hos henne för hon var gravid. Och nu när jag lämnat hittar hon på massa saker för att förstöra för mig. Hade allt varit sant så hade man väl inte velat skaffa barn med en sådan person. Och det är lite så grann som hon sa i den här videon. Mm. Vi hade väl aldrig varit med varandra om vi, om vi slog varandra? Nej. Mm. Nej. Precis. Eh, men här är det ju uppenbarligen så att eh, han själv säger att han inte har gjort någonting i det här pappret här. Men vi kommer komma till hans pappa här, För så står det så här. Eh, så hade man väl inte skaffat barn med en sådan person. Ringde precis till eh, porten. Jag har fått godkänt att ringa pappa. Jag är nervös, inte pratat med honom. Uh, sen torsdagen, dagen innan jag greps, glömmer inte det här samtalet då jag grät och frågade pappa om råd. Han ville att jag skulle lämna relationen med tanke på hur jag blivit behandlad. Och mått. jag återkommer efter samtalet, inväntar fortfarande samtal. Idag är det hemskt, det gör ont i hela kroppen. Jag saknar min älskade Chloe så mycket. Det enda jag tänker på är att hon kommer springandes rakt in i min famn och skriker “Pappa!” Jag älskar dig. 15 dagar senast jag såg henne, jag mår illa bara av tanken. Sista tiden i vårt förhållande så hotade hon mig väldigt ofta att jag skulle lämna henne eh, framför allt för Julia. Eh, skulle hon ägna resten av sitt liv... Ja, ah, om han skulle lämna dig framförallt Julia så skulle hon ägna resten av sitt liv för att skapa problem och förstöra för mig. Jaha. Men hon var ju så trevlig. Ja, ja, ja för fan, allt är bara ett missförstånd ju. Ja. Ja. Eh, vi ska se. Ringa socialen skulle hon göra, står det här. Det har hon ju redan gjort, så check. Check på den. Eh, hänga ut mig, check. check. Eh, vad står det mer? Eh, och se till att jag inte kan jobba med min pissiga kanal, check! check. Eh, fan, den där bruden kan jobba då ja, det Helvete kan hon. fan, om hon vill gå in för någonting. Då bakar hon av alltså. Mm, framgångsrik. I väldigt framgångsrik. Jätteduktig psykopat. Mm. Eh, då ska vi se. Jag har känt henne länge men visste inte att hon hade dessa sidor För, för ens in ett par månader i vårt förhållande. Jag hoppas, eller samtidigt inte, att hon får hjälp och att andra killar hon träffar vet vad de ger sig in på. Hoppas karma tar henne för hon är långt ifrån oskyldig. Ja. Oj då. Vänta lite nu. Nu hänger inte ihop riktigt det här i min hjärna här. Nu blir jag jätteförvirrad. Ja, ja. Och även om det hänt förnekar hon in i döden. Det är så hon är. Står det här. Mm. Ja det här är ju Krippas ord. Mm. Eh, så det här är ju en ofrivillig intervju med Krippa utan psykos då, ja. skulle jag säga. Eh, jag vet inte vad chatten tycker. Eh, ni får gärna kommentera. Eh, Ring åklagaren. Uh, nej men vi har ett till brev som jag vill läsa upp, jag tycker också att det här är väldigt viktigt. Sen så ska vi försöka hålla på det, som sagt det finns hur mycket som helst. Jag sitter på det här, du kan få tillbaka det om du kommer ensam. Uh, för kommer du med henne så kommer du också att döda mig för att få det här. Uh, och om du... Och då släpps för... också allting. Ja, ja, för, fan. ja, ja för fan. Då släpps hela här Ja ja för fan, Och som jag sa i min senaste video så sa jag så här att allting som jag gjort hittills, jag sa det i min senaste video, jag sa det att det här är vad jag gör för en vän. Ni vill inte ens veta vad jag gör för min familj. Så jag kan också säga till Krippa redan nu. Chloe och Julia är hos oss. Om du får för dig på något sätt att vara våldsam eller göra någonting där du säger typ att över min döda kropp, jag ska hämta Chloe, whatever, whatever. Tar du det in i mitt hem så måste du döda mig för att komma åt någon bakom mig. Enkelt. Punkt slut. Och jag menar allvar. Jag menar riktigt jävla allvar. Du kanske kan dra från ditt barn men mina barn, jag dör för dem. Och jag är redo att döda för dem också. I don't give a fuck. Trust me. Om det här kan jag göra för en fucking vän, som inte ens är tacksam för den hjälp han får. Testa mig inte ens när det kommer till min familj. Jag bara säger det, testa mig inte ens. Uh, han skriver så här när man inte vågar lämna. Det börjar bli kallt i Stockholm, Sen sommaren går på sina sista sparlågor. Jag befinner mig i ett förhållande där dörren känns som en kniv Du måste leva i en relation som jag gjorde för att förstå vad jag menar Friheten, lugnet finns genom... Alltså, fri, friheten, lugnet finns genom att du tar dina kläder, skor, bilnyckel och försvinner ut genom den nya säkerhetsdörren i din lägenhet Jag hade... Vad fan ska vi säga? Jag hade motkämpigt försökt få in alla kläder hon rivit ut ur min garderob samtidigt som det bränner till över mina kinder. Är det okej okay för, för en tjej att slå? Frågetecken. Tankarna försvinner bort medan jag ger upp och lämnar lägenheten. Dörren slår igen och telefonen börjar ringa. Kommer du inte tillbaka så hänger jag ut dig. Jaha. Du har tagit nycklarna till överlåset. Det stämde, jag tog nycklarna till överlåset för hon inte skulle låsa ut mig. Hon hade givetvis kvar sina vanliga men ville ha alla. Jag startade bilen, stängde av kartan på snapchat för att hon inte skulle se vart jag åkt. känner igen det där, det låter som att det hänt nyligen. Jag satte på gasen jag satte... Nej, på gasen. Jag satte GPSen. Jag satte på gasen. Jag satte... Nu ska vi se vad det är. här. Det är så kluddigt, viss text. Men jag satte GPSen på Mjölby, fotograferade skärmen och postade bilden på Instagram. Telefonen vibrerade som en matsalsbricka i fickan. 20 missade samtal ifrån henne Jag svarade till sist och diskussionen började Jag vet att du är kvar i Stockholm din loser Hon hade rätt, jag satt i Täby utanför hennes lägenhet Hon hade förut. hon, äh, lägenhet hon hade förut Tårarna rann och jag kände mig ensam Linnea började skriva i gruppchatter eh, mellan mig, L Linda och Linnea Stämningen var... Linda, Linneas ja. Ja. Eh, stämningen var hemsk och jag kände rädsla av att jag förlorat mig själv Min respekt mm. Det slutade med att jag åkte hem Jag förlorade igen. IGEN står det Krippa. Alltså Är det inte dags att komma hem nu? Helt ärligt Vad är det här? V vad fan är det här? Alltså det är ju jättelöjligt, alltså, what the grej, fuck Grejen är så här. får vi ett klartecken på att han vill komma hem så hjälper vi oss ja, 100%, 100%. Alltså vi hjälper honom hem. 100%. Men vi måste ha ett klartecken på att hon Han måste vilja bli hjälpt. Ja. Han måste vilja bli hjälpt. Och han måste vilja hjälpa sig själv. Mm. Det är där Men det vi har mycket mer information, mer än vad, vad som finns här idag också. Det här är få få sidor vi har läst upp. Eh, men jag tänker att resten vi, ja, håller det här. Här. vi håller på håller det. Ja. För att han har chansen att få tillbaka det här och att ingenting av det här läcks. Och att han kanske kan läcka det själv en ja, dag. Om han vill, när han har ja. liksom lugnat ner sig eller åtminstone blivit normal för i huvudet För att det igen. finns grova berättelser i de här papprena ja. som är så hjärtskärande. Om ja, hemska. Ja. Alltså jätte, jättehemska, det är liksom hur hon har behandlat min dotter. Ja. Att han sitter och försvarar mig i de här papprena också. Ja, oh, och oh, oh, uh, vad fan hade han sagt? Han sa att hon hade sagt när, hon, när Chloe ville sova i deras säng, mm. vad var det hon hade sagt? Ta bort den där fula horungen, så var det hon sa, har Kristoffer sagt till K mig. Precis, Krilles, och han sa det till mig med. Ja. Jag kommer inte ihåg exakt vad han sa. Mm. Men han sa när vi var på Jumpyard så hade han sagt att hon ville lägga sig, för, mm. för Chloe fick alltid sova mellan dig och, och, ja. och Krippa eh, Och nu vill hon sova eh, hos Krippa och mm. Linnea, och då hade Linnea sagt ta bort den där äckliga horungen härifrån. Mm. Pratar man så om, om ens dotter? Men Hon har tagit så mycket ansvar förstår du Ja just det, ja ah, just det, hur var det de sa i videon? Vi kanske ska kolla vidare lite på den för att hon sa väl, han sa väl något att... Eh, Chloe, ja, han sa Chloe, Chloe, Chloe gillade ju henne så mycket, eller vad mm, då? just det Hon tog hand om henne så himla bra. Vi kan kolla vidare Olle uh, om uh, um, du kan uh, gå ner till... Ja, ah, bra Vi kollar vidare vad de säger Och det är min del av historien, alla har sin del av historia, Linnea har en olika del av historia Och det var en bearbetning För att när jag fann, fastnade i den här cellen Så var det väldigt, väldigt många tankar som rullade Men oavsett vad Så var det så att jag tog ett beslut när jag kom ut att jag vill vara med Linnea för att jag älskar Linnea Och skulle alla hemskheter stämma om henne Så skulle jag absolut inte gå tillbaka till henne Jag vet vad hon är för människa han hade bestämt sig direkt då, det här har vi redan pratat om. Precis. Han hade bestämt sig direkt. Och ändå fria han. Men ändå så kommer han hem till mig. Ja. Han säger när han kommer för dörren att jag har ju redan förväntat mig att vi är ihop, för det vi, eller hur? Jag bara ja. Han ger mig det här brevet där han friar till mig, jag säger ja. Vi lever som att vi är i en relation, vi har sex. Ja. Ytterligare. Ja. Men han hade bestämt sig för att gå tillbaka till henne direkt. Precis. Jag vet inte riktigt hur kär man är då. Nej. Om man väljer att gå hem till någon annan Precis, och, sex och med ligga den med den ja. personen. För då och, och hur kan Linnea veta att han kommer vara trogen i framtiden heller? Och Det kommer du inte heller kunna veta Nej. tyvärr. Men alltså, eh, sitt inte och säg att det här är kärlek, för helvete. Tror vi att vi är helt jävla dumma i huvudet eller? Alltså vad fan är det här? Vi tittar vidare lite för snart så kommer ju tårar och grejer mm. Jag vet vilka sidor hon har och hon är en av de mest fantastiska människorna som finns i hela världen men jag vet att vad jag än säger här så kommer människor skapa sin egen bild, men det här har ju kommit ut där och det här är ju liksom det som är straight fakta. Det är ingen straight fakta utan det är människor som också har tagit ut saker i kontext för att liksom det ska se så troligt ut som möjligt. Och ingen är fläckfri. Du som kollar är inte fläckfri, dina föräldrar är inte fläckfria, men det gör det fortfarande inte rätt att sitta och mordhota och peka med den stora handen. Alla människor har olika val i sina liv. En del människor väljer en relation, och en del människor väljer att lämna en relation, och en del människor väljer att vara singel. Vad man än väljer att göra så har inte vissa människor med liksom vad Liksom hur man ska utveckla den situation man hamnar i Vill man vara i ett förhållande och man trivs med det så ska man få vara det Vill man vara singel så ska man få vara det, och vill man göra något annat så ska man få vara det Jag vill bara poängtera det Sen är det någonting som har blivit väldigt, väldigt förvrängt Det finns inget våld mot Chloe Chloe har inte... Det är inte vad breven säger, eller vad de här papperna säger, säger Nej, speciellt annat. inte polisanmälningarna som man vill göra Ja just det, precis, precis, han vill ju polisanmäla för att han har skadat hennes dotter mm. också Ja det, det går inte riktigt ihop Nej jag har, jag har den här någonstans, vi ska se, jag tror jag har den överst här Jag har absolut inte något mot Chloe säger du Vi ska se här September! Slagen framför min dotter i lägenheten på Tavastgatan 45 Hon kastade även min dotter i marken Men det har inte hänt någon våld? Ja, okej okay. Yes, eh, och sen var det också att han erkände också att han Han kan älska någon som slår hans barn ja. Det var ju det han sa också Men ja, vi tittar vidare på den här lögnvideon Jag menar den här videon, videon. Har inte fått en smäll Sen har Chloe givetvis be befunnit sig i en miljö där man har bråkat Men där vill jag bara poängtera Att Chloe har befunnit sig i en miljö när vi har bråkat Även med Julia Julia har varit väldigt fientlig Vad pratar du om nu? Att du är vad? Fientlig? Fientlig Vad innebär det? Fientlig, att man är... Farlig? Hotfull? Nej, men att man är skrikig. men att man skriker på varandra och att man är... Oh, ja, men det, jag, jag vet inte riktigt hur jag ska... Ja men bråkig typ. Uh. Att det, ja, men Man är fientlig. Man... Arrogant typ. Uh. Man bryr sig inte så mycket. Man är lite nonchalant <här> ja, typ. Precis. Uh. Men det har skrikits när ni bråkar? Ja, uh, ah, nej. Inget alls? Nej, så det är klart att man har bråkat. Men mestadels har det varit när Chloe har sovit kanske, att man har ja. väntat tills då för att man inte ja. vill att det ska hända framför henne. Ja. Jag har också sagt till honom många gånger att blir han i på mig eller om det har hänt någonting, bråka inte framför Chloe. Chloe ska dra. inte se sånt. Ja han kan dra ifrån liksom ja. istället. Mm. Ehm, och hur, hur smart är man som sitter och säger såna här saker? När man tänker att man vill behålla sitt barn? Mm. Jag undrar också. Det kommer ju till det också här. Ja. För här sitter de och påstår att, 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 att när ni har bråkat och så vidare, men det är också en annan sak, det kan jag tycka att, ja absolut, ibland kan föräldrar vara högljudda, mm. ibland kan barnen vara i rummet, ja, eller i ett annat rum, ja, ibland själv, hör de det, ja, absolut självklart. så är det. Men det är men en, men en helt annan sak att man slår på varandra mm. framför sitt barn. Mm. Där barnet även lyckats få en smäll eller blir nerknuffad i marken, mm. eller nerkastad i marken har han skrivit. Det här är också något som du ville polisanmäla fram tills du drog. Samma dag som han skulle dra, var det inte det, samma dag han skulle lämna in polisanmälan i ett förhör? Mm. Och Sen bangade han och så drog han. Hon mm. klarade sig. Eh, och eller vad var det som han skrev i det andra brevet? Eh, och även... Vad var han skrev? Här... Det slutade med att jag åkte hem, jag förlorade igen. Mm. Låter som att det har förlorat fler gånger. Än en gång. Ja precis. Även den här gången har du ju faktiskt förlorat krippar. Mm. det kan du inte säga så mycket om. Du behöver, bara, du behöver bara inse det, för att nu lever du någon form av jävla förnekelse. Så det är helt jävla sinnessjukt. Jag kan inte förstå många människor som får bevittna sånt här i real time. Det här är bara sånt man får höra mm. i dokumentärer och ja, ja. Uh, Nu får vi bevittna hur det ligger till in real time. Mm. Och vi står bara här och ser på i princip. Ja. Och vi, vi gör ju vad vi kan, mm. men liksom vi, alltså vi har ju turen att, att, jag har ju turen som, som känner dig uh. <laughs> egentligen, eller uh. Jocke, uh. som kan då nå ut med vad man själv känner och försöka hjälpa en person på det här sättet. Ja för hur fakt var inte du annars? Ja. När de kunde gå ut och säga vad de ville om dig, mm. och du hade inte kunnat göra någonting. Nej. Ja, vi tittar vidare Jag har varit fientlig och Chloe har varit i, vad heter det, i det förhållandet också Och det kommer också till alla par, alla par grälar, alla par är oense och skriker på varandra Så det är ingenting man kan man kan liksom sitta och dra liksom en remsa på Sen så ska man följa remsan och sen lägga in olika saker För det, det finns inga som helst bevis på vad som har hänt i vårt förhållande Utan väldigt mycket spekulationer, mycket har liksom pratats om när man har varit arga på varandra Men, Chloe har aldrig fått en smäll, hon har aldrig fått stryk Och det här jävla korsförhöret som gjordes under tiden som... Det som du inte hade några problem med när vi satt och pratade på JumpYard menar du? Varför är du inte man nog att säga det här i mitt face när vi sitter på JumpYard och pratar om det här? När vi pratar om de här videoserna med Chloe och vad hon uttrycker. När du dessutom erkänner att det hon säger stämmer. Nu har du ändrat det helt plötsligt och ska försöka lyssna på Flashback. Korsförhör. Vart fan kommer det här kommer ju från Flashback för fan. Vart annars? Eller hur? Mm. Har du suttit och läst Flashback nu? Har du blivit en av dina egna fucking flashbackare nu som ska sitta och, och, och liksom hoppa in i... Vad fan håller du på med? Var en fucking man nästa gång och säg det här till mitt fucking face om du har något problem med vad vi lyfter upp på min YouTube-kanal. Du har tackat mig för varenda jävla millisekund som jag har släppt på min, på min YouTube-kanal. Och nu sitter du här och försöker låta som att det här är någonting som jag aldrig har accepterat och bla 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 bla. bla. Vad pysslar du med? Var en man istället, Sitter där som en jävla mus i ett helt annat land och försöker nu försöker låta som att, som att vi har gjort någonting bakom din rygg. Varför sa du inte det i mitt fucking face på Jumpyard istället? Ja eller när han kom ut och träffade dig först. Exakt. För du hade sett mina videos mm. i bilen på vägen hem. Du hade sett dem ytterligare när vi träffades på Jumpyard. Men då lät det inte så här krippa. Det var en helt annan krippan, en helt annan attityd. Då var det att vi, du och jag jag skulle ju ta över 2024 sa ju du. Hörde du det? Mm. Jag vi tror det fler som hörde det. Ja. Det var ju också väldigt mycket fans som var där och fotade med dig och fotade med mig som bevittnade väldigt mycket. Du filmade det där i en vlogg där du säger att du och jag, vi ska ta över hela youtube 2024. Kommer det komma ut på din vlogg sen eller? Eller kommer det klippas bort? Fy fan alltså. Jag satt inne, det är helt fel, ingenting jag står bakom Man vägleder inte ett barn, jag älskar min, mest av allt i hela världen Hon är fin ska Min vadå? Mm. Får du inte säga dotter? Så som du inte får säga Julia i vanliga fall Du måste kalla henne för orre Framför det där jävla psykopatäcklet mm. Sa hon åt dig att du var tvungen att klippa bort ordet dotter? För just det Hon är ju inte din dotter längre Hon är ju missfoster eller vad fan det var han mm. sa Det var ju inte hans barn ju Nej. Så då kan du inte ha med ordet dotter för att Men jag tänker så här jag bokar faderskapstest om det är viktigt för honom ja, men det kan vi, ja, det eh, och trycker jag. upp det i hans ansikte istället och i hennes. Ja, precis. Ja, får vi se. Eh, men däremot så kan han ju, om man vill, så kan han ju göra som den perfekta pappan och bara dra. Mm. Och säga, säga upp sin eh, ja, papparoll. Så... Alltså, du det... behöver inte oroa dig för hon har, hon har extremt många manliga förebilder runt omkring sig. Ja, men Tror alla mig. vill ha en pappa som, som flyr. Ja alla det, det är så, det är det alla drömmer om. Mm. Men eh, oroa dig inte. Jag kommer finnas där. Jag tar hand om henne just nu. Jag ser till att Julia och hon har det bra, att hon kommer få mat i magen, att hon har vänner att leka med. Hon leker med mina döttrar. Jocke säger samma sak, vi kommer träffa honom imorgon. Han är gudfar till henne. Han kommer aldrig låta henne eh, vara utan en manlig förebild. Aldrig någonsin. Men sitt för helvete inte på internet och nu försök lyfta dig själv som att du faktiskt bryr dig om henne när du till och med klipper bort ordet dotter Fy fan alltså jag blir så jävla irriterad för jag har själv två döttrar Sittit och påstår att det här med den här jävla psykopatjäveln är fucking kärlek för fan alltså, Det jag har och jag har kämpat som fan för henne Men Julia har inte varit delaktig på väldigt många saker också Vi har haft våra duster, vi har haft våra diskussioner Och jag har räddat henne så många gånger Jag har funnits där hela tiden och hon har mått har du räddat henne? Vart var du när hon blev utsatt? Mm. Han fick inte prata med mig för Linnea Exakt, Då var tvungen krypa runt och smyga i buskarna för att få prata med henne eh. Men däremot, vart var Julia när du blev utsatt? Din jävla motherfucker Hon sitter till och med och skyddar dig och försöker till och med mörka att du har varit otrogen mot henne Så vem är det som har gjort vad för vem? Fan skaffa lite bollar för helvete, är ärlig åtminstone, sitt sitter och ljug för fan! Hjälpt Chloe, men så fort det finns någon slags chans att kasta Linnea under bussen så har man gjort det! Julia... På Ä samma sätt som du kastar Julia under bussen nu eller? Ja. ja, eller är det konstigt att jag vill kasta henne under bussen när allt det här har framkommit? Jag tror hela Sverige vill kasta henne under en riktig buss om jag Ja, är så Borde... ja, ja jag, jag tror det jag tror ja. det! Nej men, nej men att... Det är inte konstigt att jag känner som jag gör för henne. Jag har aldrig tyckt om henne, för att jag kände från början att hon ville ta över Kristoffer, hon ville ta honom ifrån mig. Och det har ju kommit fram sen att hon älskar ju att förstöra förhållanden. Hon är en home-wrecker som vi kallar det. Mm. Ja. Och vad tycker vi om dem? Mm -mm. Det gillar vi inte. Har haft ett väldigt, väldigt hårt hat emot Linnea på grund av att jag valde Linnea och jag valde att tillbringa min tid med henne Och vi har blivit jagade i hela jävla vårat förhållande Nej, det har ni inte alls blivit Du blev lite smått jagad eh, Sitt inte och lägg på någon jävla offerkofta heller för helvete för fan Alltså, grejen är så här. Alla runt omkring har inte gjort annat än att ställa upp Hur många resor har inte Linnea fått följa med på tillsammans med Jocke och Jonna? Som de har stått för? Bott gratis för jävla många lyxhus har inte hon fått bo i? Utomlands? Mm. Sypen. Eh. Sälen. Sälen? Var hon med i Marbella? Nej? Eh, nej, det var jag Det var du Ja, <laughs> eh. ah. eh. och det hade ju kunnat bli fler mm. om hon inte var psykopat mm. ah. Men nu är de i Barcelona satt. Ja precis Vi har knappt fått en enda lugn stund, människor har ringt, de har eh, anmält och eh, allting sånt här Folk har lagt så extremt mycket tid på oss två så att det har skapat hjärnspöken, det har skapat kaotiska ögonblick och vi har haft jätte, jättesvårt att lita på varandra Varje dag har det varit något nytt, när vi känner liksom att vi har haft det bra, då är det Ja, man ska ju kanske inte lita på någon som har sex med en annan tjej när man är tillsammans med någon heller Så att jag menar, Nej. jag menar det är, det är ju ganska förståeligt. Det här är väl enda gången jag kan förstå Linnea överhuvudtaget. Samtidigt tycker jag att hon får skylla sig själv för att, att hon var ju faktiskt den som gjorde så att du var otrogen från första början. Hon mm. är ju the home från början. Mm. Sen att hon, att du är otrogen mot henne, då, då får du fan skydda sig själv. Det, det, det är så såhär, om man är med någon som har en partner, då borde man ju ha i sitt huvud, nu är han otrogen mot henne, vad är det som säger att han inte kan vara otrogen mot mig? Men hon älskar ju att förstöra förhållanden. Eh, och hon hade ju även skrivit med en man eh, som Just det, Hon hade varit otrogen mot honom också. Mm, som var gift, eller ja sambo hade han i alla fall, Hon hade två barn med den just här tjejen. Eh, och hon skrev väldigt olämpliga saker som man inte gör ifall man vet att den andra personen är i ett lyckligt förhållande. Och det här gjorde hon under tiden som hon precis, var med Precis, Just det. Och var det en gammal kollega eller? Vad var det, en... En gammal, det var en gammal kollegan som skrev det här till mig. Precis, som avslöjade det här. Ja. Ja. Precis, precis. Eh, men det här är ju kärlek. Ja. Det här är ju ren och skär kärlek det här. Att gå och springa och vara otrogna mot varandra höger och vänster, slå sönder varandra med järnrör och grejer, slå varandras barn. Eller nu har inte mm. Linnea barn. Och jag hoppas, snälla, snälla, att hon aldrig får det heller. Vi tittar vidare. Någon som har gått ut och sagt någonting, någon som har ringt någonstans. Och vi får alltid problem. Så att jag vill bara säga det, att den andra parten är absolut inte oskyldig i det här. Och jag tycker det är jätte, jättetråkigt att Chloe hamnat mellan stolarna. Men jag har inte svikit henne, hon är det bästa som finns. Och jag vill bara poängtera att den sista tiden i vårt förhållande, jul, eh, alla, alla november... Där han... Ja? Att det han säger där, jag har inte svikit Chloe. Han drog ifrån mig igår eftermiddag. Precis. Sa att han skulle till sina föräldrar, vilket stämde. Oh. Men han berättade också där att han skulle dra till Landvetter för att möta upp Linnea. Han sa till mig att jag kommer hem imorgon. Mm. Kom han hem? Han lovade Chloe att komma hem idag. Är han hemma? Nej. Nej. Hur länge ska han vara borta? Ingen vet. Så länge han känner att det är kul. Cool. Mm. För han gör ju saker för sin egen skull Han skiter fullständigt i alla andra runt omkring jo. Han skiter i sin, sin familj, sin, sina bröder Sin dotter Mamman till hans barn Han skiter fullständigt i sina vänner Han skiter fullständigt i mm. allt Så länge han har lite kul en stund ja. eh, Jul säger han här var jättebra Juldagen Nej ta 23 Ja den är lite längre bak. Vi ska se eh, ba, ba, ba. Sypen. 23 december, har du läst den? Mm, jag läste alla. 23 december, vi var bjudna till mamma och pappa 23 december för att vi skulle fira jul i Malmö. Vi tog tåget från Stockholm till Linköping, pappa hämtade oss på stationen. Vi skrattade, jag älskar farsan, sådan glädjespridare Vi åkte hem till dem, åt, upp, åt, öppnade klappar, Chloe red på sin häst hela tiden, hon var bedårande Jag hade beställt en, jag hade beställt en hyrbil i Mjölby som vi åkte och hämtade eh, Nya Audi Q4 E-tron En trevlig bil att köra eh, Det är 40 mil till Malmö så vi skulle åka runt 14.30, då ringde Julia på Facetime, hon var hos sin pappa, jag svarade eh, Sprang in med telefonen till Chloe och, eh, och allt spårade ur sen Pappa följde oss till bilen, Linnea slog igen dörren framför mig Pappa tittade frågandes på mig, han pussade Chloe hejdå och vi åkte iväg Eh, Linnea satte in airpods i öronen och började leka med sin telefon Jag frågade vad det var och vi började skrika, bråka, hota varandra Jag bad henne gå ur bilen i Mjölby eh, vid stationen Hon eh, vägrade, hon, eh, hon skulle hänga ut mig och förstöra allt för mig Jag bad henne dra åt helvete och så och sa att jag ville fira jul med Chloe och Julia istället det var dålig stämning och bråk ända fram till Malmö vid OKQ8 OK där vi blev sams igen men skadan satt kvar Linnea är väldigt manipulativ och skicklig socialt hon lider av borderline och behöver kontroll Under vårt förhållande har jag blivit väldigt kontrollerad, slutat med sånt jag älskar, umgås inte med vänner Jag har en bästa tjejkompis, Elin, vi var tillsammans i tio år Vi pratade mindre och mindre på grund av Linias kontrollbehov Jag minns en kväll när vi träffats, nej nej nej, när vi tjafsat eh, Det var tio, vad fan står det? Tio minus ute eh, och jag, jag lämnade lägenheten gråtandes. Jag kände att jag hade tappat bort mig själv, eh, svikit min familj och inte fokuserat på Chloes bästa. Fast i videon säger du att du fokuserar på Chloes bästa, att det handlar bara om Chloe och du gör allt det bästa för henne och allting du gör, du gör du för henne och så vidare. Men här erkänner du att du inte hade, hade gjort det i alla fall. Eh, vi ska se här. Eh, och, eh, och att du inte hade fokuserat på Chloes bästa. Jag gick längs södra Mälarstrand jag grät så mycket så jag hade svårt att andas. Jag skrev med Elin, förklarade hur jag mådde. Hon har varit orolig för mig sedan jag och Linnea blev ett par. Hon sa att jag skulle följa mitt hjärta och fokusera på Chloe och inte mig själv. Det fick mig vakna och inse hur lätt allt kan förändras på kort tid Vi bråkade aldrig öppet och pratade jämt bra om, varann, om vårt förhållande bland folk Ena dagen kände man sig besatt, andra dagen var allt katastrof Jag stod med mobilen, tog bilder på snapchat, skickade till Elin, mina ögon blänkte och kinderna var röda eh, Hur länge skulle jag orka? Men som alltid, jag hade inga val Uh, det där var alltså dagen innan Den här perfekta julafton han pratade om mm. Låter som en väldigt fin julafton Med tanke på att det finns ju en på juldagen också Var det bara julafton som var fint eller jag vet inte uh, Ska se jag har Den här någonstans Juldagen är inte så specifik egentligen Det var väl någonting om någon jävla dusch eller vad fan var det Nej det är, ju, det är ju det han skriver i anmälan här att de vill göra uh, Jag ska kolla här jag tyckte jag läste, vi kan kolla vad det står i står det om juldagen Jag kom precis ifrån gymmet, eller gym Det är inte en, det är Eller gym är det inte Det är en pilatesboll och en cykel och en cross trainer. Efter man tränat får man duscha Det eh, är när sitter på häktet Jaha okej okay. Ljudet från toaletten gnisslar och ventilen skjuter Jag får alltid panik där innanför Jag är rädd att de har glömt mig eller att eller att virus har tagit över och jag blir inlåst? Ja, okej okay, så det här.. Vad fan har det här med juldagen att göra? Ingen aning, jag tror att han har skrivit fel bara okay. Det där handl handlade om alltså när han satt inne häktet. Mm. Okay. i häktet då? skit den då eh, Vi tittar vidare, Vad fan la jag den där jävla grejen? Vi spanar vidare, se om ni hänger med fortfarande, ni är fortfarande 76 270 pers inne, det är, det är bra, håll er vakna för att eh, Here <laughs> Så kom Linnea och Chloe fruktansvärt nära varandra De gjorde jättemycket kul Vad ja, nära de kom varandra, tillräckligt nära ja. för att kunna slå till henne Hon mm. kommer, äh, äh, vet du det? Chloes ansikte kom tydligen nära hennes handflata ja vi hade en jättefin tid hemma Julen som vi firade i Malmö, hemma hos Linnea med hennes föräldrar var den absolut bästa julen som Chloe kunde få Tomten kom, hennes föräldrar älskar, vad heter det, Chloe? Chloe ville inte ens åka hem därifrån Hon trivdes jättemycket Pratar om den här julen som han berättade om på JumpYard nu när han, hennes föräldrar i princip försökte köpa honom? Mm. De var smör som in i helvete för honom, och köpte värsta presenterna till honom och bla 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 och han hade väl sagt att han inte ens ville ha de grejerna mm. för att det var för mycket. Mm. Och han sa att han kände det som att de försökte i princip köpa honom till att stanna kvar med ja. hans dotter. Det var så det förklarade för oss den här perfekta, fina julaftonen när vi var på JumpYard i alla fall. Hon har en jätte, jättefin koppling till deras familj, men ingenting av det här tas upp Allt det här fina som jag försöker förmedla, det är ingen som pratar om det här, för alla vill bara tjäna pengar på våran misär Här sitter det, här sitter det världens finaste tjej, jag älskar henne fruktansvärt mycket hon har fått... Hör ni vad han sitter och säger? Jag Efter sitter... allt det här Världens finaste tjej Ja, mm. vad fin hon är Verkligen Psykopaten utstå extremt mycket mediehat Och jag har själv varit där, det är därför jag är så fruktansvärt emot det, när jag kom ut och såg den här händelsen Jag har varit skitförbannad! Det var därför jag tänkte hoppa in och prata igenom det här korsförhöret, när man sätter vägledning i, i ett barn Det handlar inte bara om Chloe, för det är flera som har gjort det Man spekulerar, man ler, ger ledtrådar och man, man drar nästan ut ett svar DRAR ut ett svar? Ska vi se vad du frågade. du frågade? 'Brukar Linnea bli arg på pappa?' Är det att dra ut ett svar? Och då säger hon, ja du är du blir arg på pappa så Vad sa hon då? Hon skriker, eller vad sa hon? Eller vad sa om hon? ja hon blir, Nej, blir hon, arg, ja, då hon, hon står som ett monster Ja det sa hon ju, om du blir arg på henne, om hon blir arg på mig mm. Då blir hon jättestor som mm. ett monster eh, Och då så frågar du också så här, brukar hon skrika på pappa? och mm. sa hon, ja när hon slår honom mm. Det är inte att dra ut ett svar, Krippa, för fan, nu får du vakna för helvete nu får du för fan vakna ja. om, om jag skulle säga, vad säger Sjörövarfabbe? Ja farfars far, jag ska hela tiden skapa ett scenario för ett barn Chloe har inte blivit slagen Säger jag att hon inte har blivit Ja men om du frågar, vad säger Sjöra och Fabbe och de svarar farfars far? Ja då säger de ju sanningen Ja, så är det ju Ja Det är ju inte att dra fram ett svar utan Nej, det är, det är ju bara att ställa en fråga och hon svarar ärligt Ja, om ja. man vet svaret Ja Det här är en ledande fråga för mig Visst har Linnea slagit pappa, eller hur? Det, ja, men det är det, en ledande ja. fråga, för det är som, eller hur? Du håller, men visst, visst har han gjort det? Ja, ja precis. Det har han gjort. Hörde mm. ni? Hon sa det, hon mm. sa ja. Förstår du? Men det är en ledande fråga, mm. inte typ så här. har Linnea någonsin blivit arg på pappa? Ja. Okej, okay. och vad gör hon då? Hon slår honom. Mm. Det är inte att dra ut ett svar. Nej. Hur fan kan folk få det till att dra ut ett svar, att det är ledande frågor? Hur i helvete får man det till det? Ja, jag vet inte. Där, så har hon inte det, punkt slut Och sen när det är det här: räddningsuppdraget Jag är jättejätteglad, jag är så glad att så Nej det är ju du inte, uppenbarligen Utan vi har ju bara suttit och ljugit här och trashtalkat eh, den här underbara, felfria Linnea Vi har ju bara varit idioter, vi har ju bara hittat på alla de här jävla historierna som du har skrivit in på papper här mm. eh, Så så jävla tacksam verkar du inte vara Många människor, fantastiska människor har engagerat sig i allting som har hänt och funnits där Men så här är det att man kan inte ta på sig en elogemedalj när man sitter och tjänar pengar och liksom trycker ner en annan människa på det Jag vill inte ha en elogemedalj överhuvudtaget Jag har inte bett att du ska tacka mig på Instagram story Jag har inte bett att du ska komma till mig, och krama om mig när du ser mig och säga tack så mycket för det du har gjort för mig Jag har inte bett om någonting sånt Jag har gjort mina videos Eh, av ett enda syfte, och det är att få ut sanningen. För framförallt för din skull, men också för Chloe och Julia, för Jocke, Jacke, eh, Jonna, för alla i princip runt omkring dig som du pissar snett på. Eh. Och sen så tjänar jag pengar på de videosen, absolut. Det hade också kunnat blivit gula videos, det hade kunnat bli videos som inte fick några views, det hade kunnat varit massa olika saker som hade kunnat hända. Men det spelar ingen roll, för när vi träffades så sa jag, vet du vad? Eftersom du inte har någon YouTube-kanal nu, du får hälften av allt jag tjänar på dessa videos Du skakade hand och du sa ja, kör, kör fler videos! Pumpa videos sa du till mig! För ju fler videos jag gör, desto mer pengar skulle du tjäna! Jag jag är jätteglad att min familj står bakom mig, samtidigt nu så har vi också sett de rätta färgerna Jag valde att gå min egna väg på grund av att jag... Vems rätta färger är våra eller hans? Jag antar att han menar våra Ja, det är våra rätta färger här, som mm. vi får se här Älskar Linnea, jag älskar hennes familj, vi kommer jättebra överens Vi har haft så kul tillsammans Jag valde att gå min egna väg, jag har alltid varit en sån människa Jag vill köra mitt egna race, jag vill liksom prova min, min egna kapacitet Ja precis, det, och det är det vi säger, för han säger ju innan att han gör allt för sin dotter mm. Men nu säger han att han alltid vill gå sin egen väg, köra sitt ja. eget race Och eh, om det racet innebär att han inte ska vara med sin dotter, då kör han det racet mm. verkar det som det är, så, det är så jag tolkar det. Uh, du, du får det inte låta positivt här. Att, att du är en maverick eller någonting. eller att du är en savage. Det, nej, nej. Det enda du säger är att du är en medelålders man som vill köra i eget race genom att dra utomlands med en fucking psykopat och lämna din dotter hemma. Det är vad jag hör. Inget annat. Försök inte lyfta upp dig själv som att det är någonting bra. Gå din egen väg, följ din dröm och bla bla bla. Okej. Okay. Jag utvecklas. <här> När jag satt i den där cellen så har jag utvecklas. jag har tänkt, jag har kommit fram. Du har utvecklats så pass mycket så att där du sitter där du sitter just nu. Mm. Så pass mycket har du utvecklats. Ingenting med andra. Att du i princip kastar bort allting som du säger att du har jobbat så hårt för. När du kom ut du fick allting på ett fucking silverfat. Jag tror inte du förstår hur få människor som har bröder som du har. Jag tror inte du förstår det. Och du är som ett bortskämt litet jävla barn just nu som tycker att de inte gjort tillräckligt för dig eller vad fan där är du sitter här och babblar om. Du är helt jävla sinnessjukt hur jävla otacksam du är! Fy fan alltså. Det är olika saker. Jag har ransakat mig själv, jag är ingen hjälte Jag har absolut inte varit världens bästa pojkvän Jag har svikit Linnea, jag har gått bakom ryggen på Linnea Jag har skrivit med, eh, med Julia när jag mått som sämst Men jag har inte bara mått dåligt på grund av att... Har du skrivit till Julia när du mått som sämst? Varför ska han skriva till dig när han mår som sämst? Mm. Det låter ju konstigt, varför vänder han sig till dig när han, när han mår dåligt? Bara han har, att han kan hitta tröst hos dig. Han har ju kommit ut nu i efterhand och sagt att alltså anledningen till varför jag hörde av mig till dig var för att jag litar på dig. Ja. Du är den enda personen jag litar på. Ja. Men jag kunde uppenbarligen inte lita på honom. Ja. Återigen, det låter inte bra när du säger att du hörde av dig när du mådde som sämst. Det bekräftar bara att du behövde henne när du mådde som sämst. Det är det enda du säger i princip Vi har haft ett tjafs eller något utan jag har mått dåligt för att drevet runt omkring människor trycker på Ni har det inte bra, det är ju bättre här, kom hem, hon är inte rätt för dig till slut så sätter det hjärnspöken och det har skapat en väldigt, väldigt stor problematik i vårat för, för, förhållande Då gör vi så här och då säger vi tvärtom Då säger jag så här till dig Krippa Kom inte hem Stanna kvar där och bygg ett nytt liv med psykopaten Kom inte hem Du behöver inte oroa dig Jocke, jag, Jacke, vi är många Gustav, vi alla kommer se till så att det barn som du har varit med och tagit till världen, vi kommer se till att hon får en jävligt bra Hon kommer få en jävligt bra framtid Kom inte hem! Stanna kvar där Stanna med henne Gå din egen väg Lev ditt liv och glöm bort alla som är här hemma Stanna kvar för om det är det här du ska sitta och tjata om att vi säger Ja oh, kom hem och så vidare Det här är ju enbart för att folk bryr sig Men om du inte vill att folk ska bry sig då kan vi sluta bry oss, eller hur? Ja. Då kan ju du stanna kvar där borta Med den jävla psykopatbruden och skaffa fler barn med henne Du kan ju skaffa lite små jävla psykopatbarn där borta också Kom inte hem! Kom inte hem, jag vill inte se dig Men jag är jättetacksam, och jag är jättetacksam till de som har funnits och stöttat Linnea det här, även om väldigt många människor hatar oss just nu Så hoppas jag att människor också kan lyssna Och ta del av våran historia För vi har varit knäpptysta sen vi kom ut Vi har inte pratat någonting om det här Och ändå så sitter människor och pumpar upp videos Och lever på information Och lives Och allting från andra människor Och sen är det så här. Som jag pratar om Det är jätte jättetråkigt Jag är ute nu med min familj Det är väldigt många vänner som har sagt upp kontakten Bara för att jag valde kärleken Och det är liksom. Käften för helvete, sitt inte där och böla för fan vad är det för jävla krokodiltår? Nu blir jag irriterad på riktigt krippan, nu räcker det Jag har förlorat vänner och familj och min dotter för att jag valde kärleken Nej, du har inte valt kärleken Du är manipulerad så in i helvete Det här är någonting som folk skulle kunna göra en dokumentär om i framtiden Sitt inte här och gråt och säg att du har valt Det här är ingen fucking Hollywoodfilm Hela jävla många ska jag behöva säga det här? Det här är ingen fucking Hollywoodfilm Det här får inte er att se romantiska ut Det ser helt jävla dumma i huvudet ut Det är ingen som kommer kolla er som ett jävla couple goals som du tror det är. Att du valde kärleken? Nej, du valde bort ditt eget fucking barn Det var vad du gjorde Det finns mer än bara, folk bara 'Ja men var med din familj' Ska jag vara olycklig hela mitt liv? Ska jag bara vara med min dotter? Vill jag vara med Linnea så måste jag ju få vara med henne Då är du där. Men du vet vad du väljer bort, så är det ju. Ja. Jukka har sagt, Juka sagt att är du med henne, kom aldrig, du får aldrig mer träffa hans barn. Samma gäller... Du vet att du troligtvis hatar mig, och du får göra, I don't give a fuck. För jag gör inte det här för att du ska tycka om mig, jag gör det här för att du faktiskt... Någon måste göra det här. Någon måste komma med tafla mot dig. Man kan inte sitta och... och de som ska hålla på och supporta det du håller på med just nu, det är folk som är medberoende. Det är folk som är töntar, folk som är fegisar. Det är folk som kommer sitta och, och stryka medhårs med dig. Även om de ser att du mår skit. Så att, stanna kvar. Stanna kvar. Det är ingen, så, vi kommer inte tvinga dig att komma hem. Men jag tror där, ärligt talat att du kommer inte leva så jävla länge till om du faktiskt stannar kvar där borta. Jag tror inte det. Jag tror att din dotter kommer få gå på din begravning tidigt. Oavsett, jag tycker man ska stötta mig som kreatör oavsett, för att det är ingen som har sagt att bara för att jag har skrivit till exempel någonting i ett papper, vem är det som säger att det är sant? Det kan vara någonting som jag har format under en, under en period där jag har mått dåligt. Ingen har rätt att ta del av mina anteckningar och använda dem på ett sätt som kommer emot oss. Ni måste förstå det, det skapar läskigt mycket problematik. För att då kommer vi tillbaka till det här, det är därför jag blir upprörd. För då blir det så här. Nej, du blir upprörd för att du vet om att jag sitter på det här. Uh, och du, du, du alltså... Jag, jag skiter fullständigt i vad du tycker om det. Du kan hata mig hur jävla mycket du vill, du kan vilja döda mig om du vill. Du får väl helt enkelt ta dig till Norrköping och försöka i så fall. Uh, men det du gråter över nu är att du vet om vad som står i de här papprena. Och du vet om att, sitter de i mina händer, då är du fucked. För jag tänker inte stryka med hårs. Jag tänker inte göra det. Jag är inte sån som person. Och Återigen, jag kan vara din absolut bästa vän på alla möjliga sätt. Jag kan också vara din absolut största mardröm. Men jag kan också vara någon form av fucking blandning. För att om det är det här som krävs för att du ska faktiskt ta dig ut som en vinnare någon gång, då får det vara så. Jag, jag kan vara den där fittiga kompisen som säger sanningen i ditt face. Som inte springer bakom din rygg. Eller ber någon annan att dela med sig av skit för att jag inte vågar. Jag gör det själv. Jag gör mitt eget fucking smutsjobb. Alltid. Han säger så, han säger så Helt plötsligt har du skapat ett skräckscenario, målat upp en psykopat Det är likadant, hennes ex har gått ut Det är klart att ex snackar skit om ett gammalt förhållande Om man har blivit sårad Som du gör med Julia menar du då? Jag blev sårad Ja Och du har fortfarande inte snackat skit om det? Du har försökt hjälpa honom Precis, ja. samma sak med hans andra ex Ja, som han har varit med i tio år ja. Som han inte kunna ha kontakt Precis. med Hon har inte heller snackat skit om dig Du har haft Nej. kontakt med henne, du var ihop med henne i tio år Och du fick vara kompis med henne under hela förhållandet med Julia ja. När ni varit tillsammans i sju år det är inte så det fungerar, Krippa. Tyvärr. Det, är så, det är så det fungerar ifall exen har varit utsatta för samma sak som du blir utsatt för nu Ja, möjligtvis Men, eh, det där fungerar inte Det där argumentet fungerar inte Det vanligaste som har inträffat Sen nästa, att vi skulle flytt, vi har inte flytt vi... Nej, nej, nej Ni har ju inte bara dragit utomlands Utan att säga någonting till någon Under en utredning med polisen ja, Okej, okay. nej nej, det var semester tydligen vi valde att åka ifrån Sverige på grund av att vi är väldigt omtalade just nu Vi ska inte, vi ska snart åka hem igen Jag har inte svikit Chloe, jag har varit borta Jo det har du borta från henne mindre än ett dygn, jag älskar henne jättemycket Nej det gör du inte Jag ser till att hon har mat i magen Nej det gör du inte, det gör jag just nu Och hur känns det? Att jag är den som ser till så att hon har mat i magen just nu Hon och Julia kommer få vara hos oss hur länge de vill Det kommer vara jag som ser till att din dotter har mat i magen. Jag och Lisen och Jocke och Jonna och självklart Julia. Men jag tror inte folk förstår vad Julia går igenom just nu också. Det är helt jävla sinnessjukt. Folk verkar tro att hon är en jävla robot som sitter här. Sitt inte här och gråt och le. Du jävla offer för helvete. Det är inte synd om dig. Krippa, Det är synd om Julia och om Chloe Och de är våran prioritet just nu Så enkelt är det Pengar och kläder, allting Men just nu behöver jag få hitta stigen i mitt liv Jag behöver ransaka mig själv och ta reda på vad är det jag vill Jag har tagit reda på det Och du tycker att det bästa sättet att göra det på är att sitta med någon som aldrig låter dig lämna rummet utan henne Du får inte duscha med stängd dörr du får inte göra i princip någonting, du får inte prata med din familj. Hur fan ska du kunna rannsaka dig själv när du sitter i ett fängelse utan fönster som du själv säger? Vem fan rannsakar sig själv i ett fängelse utan fönster? Ja, det om, det, om det är ett förhållande. Du behöver ju vara ensam i så fall. Du hade ju möjligheten, vi hade fixat en fucking lägenhet till dig. Vi skulle få tillbaka din Youtube-kanal så du hade ju någonting att försörja dig på. Vi hade löst allting till dig. I princip. Eller jag har inte gjort det, men Jocke har gjort det. Jocke har gjort så in i helvete jävla mycket för dig, så det, det, det är skrämmande att den människan inte gav upp tidigare. Det är skrämmande hur jävla mycket han har gjort för dig. Eh, där hade du möjligheten att ransaka dig själv. Men du valde istället att dra utomlands som psykopat och tänka att det ska kunna göra så att du kan rannsaka dig själv Eller hitta din stig och bla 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 Hon kommer ju för fan peka vart du ska gå hela jävla tiden Hur fan ska du hitta din egen stig när du har en person som säger vart du måste gå någonstans? Och du får inte gå någonstans utan henne heller Hör du inte hur fuck det här låter eller? Linnea sitter här bredvid och vi har listat ut tillsammans att vi vill vara med varandra Hade alla hemskheter stämt om oss, tror du på riktigt att vi hade suttit här då? Om allting hade varit så hemskt, att vi hade slått ihjäl varandra så så nu säger han indirekt att hennes anklagelse mot honom, och hon säger ingenting om det, hon nickar med, är falskt. Precis, att hon alltså har, har falska hos... angivelser på honom. Precis. Då är det det han säger. Ja. ja. Samtidigt säger han att, jag är inte heller oskyldig, men nu säger du att ni inte har slagit på varandra med tanke på att eh, då skulle ni inte vara med varandra. Så du säger att ingen har... Du, du, alltså hon har inte slagit dig och du har inte slagit henne, är det där du säger? Är det där du säger? För då, för det, och för det första så stämmer inte de här papperna överhuvudtaget, som du själv har skrivit. Och för det andra så sitter du då och erkänner öppet, och hon säger inte emot heller, att hon har falskt anklagat dig för misshandel. Och du är okej med att sitta... Det är, okay det är, är mer sitta. grejer. Ja, det är mer grejer, men det är okej okay med att sitta i tolv dagar i en kall cell, på en jävla madrass på golvet. Och du gnäller på att jag tjänar pengar på mitt jobb. Men du, men du sitter bredvid en psykopat som satte dig i den här jävla situationen från första början. Du är du i huvudet eller? Vi hade för fan inte suttit här? Saken är såhär, det är där jag menar, kontexter ifrån olika händelser, ifrån olika berättelser Skapar en deckare och den tar sig in och näslar sig in hos olika kreatörer Och sen sprids det som ett löpeld, varför? Folk som heter, känner oss. Ja. Precis, Jocke känner inte dig, eh, Jonna känner inte dig, Julia känner inte dig, Jacke känner inte dig, Gustav känner inte dig Men den här fucking psykopaten känner dig! Mm. Uppenbarligen Tydligen ja. Ja, att du skrev i ditt papper att hon har ju granskat dig ganska grovt innan hon fick träffa dig Hon visste precis vilka intressen du hade och det ena och det andra genom att följa dig på YouTube Du är så hon har måste dig, genom att titta på dig på YouTube Okej okay. var där? Ja, bara för att tjäna pengar Tycker att.. Precis, Of, jag älskar pengar, det är det bästa som finns det är vettigt att tjäna pengar på våra misärer när vi inte ens har pratat Och bilen har jag inte snott Jag ber om ursäkt brorsan, du. jag vet att jag fick låna bilen, jag är jätte, jätte tacksam för det här Den står på Landvetter, fint parkerad och kommer snart hem igen Och det är absolut inte, parkeringen är alltid betald, det behöver man inte vara Oroa. Det är inte det de oroar sig för, de oroar sig för att det står en bil på Landvetter när de behöver två bilar Och de tänkte att de skulle låna ut den, inte för att den skulle stå parkerad på en jävla parkeringsplats Nu när du menar att du reser med psykopat Utan den skulle det skulle användas för Chloé. Ja, alltså liksom att du skulle ha en bil och våra, kunna ta dig fram. Ja, men ta uh -huh. våran familj framåt. Precis. Inte psykopaten, det var inte hon som skulle åka den jävla bilen. Nej. Oroa för. Anjo har ju då drivit på där och tjänat 200 000 kronor. Inte 200 000, men ungefär 150 000 skulle jag säga. Uh, och det skulle du då få hälften för. Uh, för det har kommit vi överens om, eller hur? Men eftersom att du har valt att göra det du gör just nu, så kan jag säga att du kommer inte få ett fucking öra av mig. I don't give a fuck. ...på att sitta och producera videos under tiden jag har varit i ett häkte och legat på en galonmadrass. Jag har inte god... Du skulle ha fått 75 000 hittills. Jag tror att den här månaden slut så hade du fått ungefär 100 000 av mig. Men du valde att springa till henne istället. Hoppas det var värt det. ...känt en enda video utan Julia och andra människor på utsidan har varit ett stort drev på att mata med information som har hänt för flera månader sedan. Och det påhittade historier och man som du har skrivit ner. För grejen är, att vi har ju fått de här historierna av dig. Påhittade eller inte så har vi ju fått dem av dig. Då är det ju du som har hittat på dem i så fall. Till och med skrivit, du tänkte släppa en bok. Så du menar på fullas allvar. Och här ska dina följare då sitta och köpa en bok av dig. Där du sitter och säger att ingenting är sant. En bok med massa påhittade historier. Grejen är så här. Det Crippa inte verkar förstå att han pissar på mig, han pissar på Julia, han pissar på Chloe, han pissar på Jocke, han pissar på Jonna, han pissar på Jacka, han pissar på Gurra, han pissar på alla i princip, sin farsa, sin... Alla! Pissar han snett på. Men det folk inte verkar förstå, eller han inte verkar förstå, du har också pissat på ytterligare ungefär 180 000 följare som har supportat dig i vått och torrt. Hur i helvete tror du de ser på det här nu? Ja. Tror de är nöjda nu? Du pissar snett på varenda jävla supporter du någonsin har haft. Du ska vara glad om någon tycker om dig när du kommer tillbaka till Sverige. Du hade allting framför dig. Vi hade gått ut med hur det egentligen låg till och folk hade faktiskt börjat tycka om dig efter att du faktiskt var ganska illa omtyckt. Och så gör du så här och förväntar dig att dina följare ska finnas där, eller? Tror du att du ska kunna börja göra familjevloggar nu med Linnea och dina följare ska bara vara där och bara Åh, kung Krippa! Vilken jävla förebild är du nu? Tänker du att andra män ska bli så här som du är nu? Är det där du vill? Man har skapat långa videos och man har skapat ett mediedrev som har fått Linnea att tänka på Är livet värt att leva? Tycker ni att det är rätt? Tycker ni att det är okej? Okay? Oavsett vad man alltså, tycker om okay. det och trycka på ett sånt sätt och det kommer jag alltid stå för Jag tycker alltid, jag står alltid för vad jag tycker och tänker och det vet ni Och det är det här, Julia har varit svartsjuk det har varit förstörelse med fler. Har oh, Julia varit svartsjuk? Du skrev i ditt brev att hon älskade när du reste med dina grabbar För att du mådde bra då, du blev motiverad till att göra youtube och tjäna pengar och kunna åka på resor Men så fort du träffar den här jävla psykopaten Då vänder det ju, så vem fan är det som är svartsjuk egentligen? Ja det undrar jag med Låter ju jättekonstigt Men du menar att hon är svartsjuk? Så låter det vara kompis med ett ex som du har varit ihop med i tio år? Hur många brudar tror du hade gått med på det? Medans Linnea inte ens låter dig ha kontakt med mamman till ditt barn. Exakt. Och du får knappt... Du, hon har ju varit inne på din Instagram och rensat varenda jävla brud som du följer. Vem fan är det som är svartsjuk egentligen? För helvete Kristoffer, du får fan vakna alltså. Folk har jagat oss, hennes familj har jagat oss, Julia har jagat oss, vi har aldrig fått vara i fred Men det är ingen som tänker liksom på alla hot och sånt som vi har fått. Det är ingen som tänker på problematiken i Julia och Henriks förhållande. Det har varit så att de har hotat att ställa ut lillen på en parkering. De har låst in i henne i en städskrubb under tiden de har jobbat. He ja, nej men nu anklagar hej. han dig för väldigt mycket saker. Ja, precis Stämmer det här? Eh, nej. nej. Så här är det. Har han jag... några bevis på det här verkar man ju undra. Eh, nej. <laughs> nej. När jag och Henrik var tillsammans eh, så skötte han kontakten mellan Kristoffer och honom. Det var så vi gjorde med överlämningarna, för att jag var ju begränsad, jag fick inte prata med Kristoffer och Kristoffer fick inte prata med mig. Men det, ditt ex var tvungen att ha kontakt med Kristoffer för, att, ah. för över, överlämningen av Chloe, ja. eller? Ja, precis. Eh, och det här var en dag som Kristoffer hade lovat att komma och hämta Chloe, för det var hans dag. Men Linnéa hade ju inte godkänt det här. Nej. Nej, för hon ville ju inte att Chloe skulle komma den dagen. Men hon är inte svartsjuk. Nej, Nej. inte alls. Nej. Eh, och eh, Henrik säger då att, men vi, vi säger väl bara att vi ställer ut henne på parkeringen i värsta fall. Och ser hur han skulle reagera. Ja, han skulle hämta henne, så hämta inte han henne, så sa han så. Ja. Är det onest, alltså, ja, ja. Det var ju absolut ingenting som hände då, vill jag bara påpeka. Absolut ingenting som har hänt, eller skulle hända. Men det var vad han skrev, inte som jag har skrivit. Eller som har kommit ifrån mig. Okej. Okay. Eh, men... Och det tog han på fulla allvar? Ja. Och nu gör han en video med det och så sitter han Christopfer... och hittar på historien. Men Kristoffer kom ju inte heller dit. Nej, så hur vet han att hon stod på en parkering? Precis. Och sen det här med städskrubben. Ja. Hon satt på ett kontor och kollade på Pippi Långstrump. Jaha. Med stängd dörr. Aha. Med då Henkes mamma. Fan vad hemskt. Ja. Men hon var Pippi Långstrump som är så jävla farligt. Ja men hon stod, var inlåst i en städskrubb. Med en annan människa, en vuxen människa. Ja tydligen. Aha, så det var två personer inlåsta då? Ja, antar det. Ja, ja det är ju hemskt. Så ska det inte vara. Nej så. Inlåst i ett kontor och titta på Pippi Långstrump. Nej. Det låter nej. Nej. hemskt. Ja det är hemskt. Det, är, det är hemskt. Men det är ju vi som hittar på historier mm. så att vi, vi tittar vidare, hoppas ni orkar hänga med här, det är fortfarande 72.000 pers inne så jag uppskattar så fan att det fortfarande stannar kvar för jag lovar er, ni kommer att se slutet på den här videon också Henke är en, äh, vad heter det, har du, vad heter sett till att min dotter har fått bevittna sjuka saker i lägenheten? Det är ingen som pratar om den! Henkes familj en sekt, sektfamilj! Oj då! En sektfamilj! Jag kan väl säga som så här att... Äh, <går> ja, off, jag vill så gärna säga vissa saker När det kommer till sekt Ja, jag vet äh, det här är ju live. Nej mm. för fan. Jag måste nog känna efter lite på den där om jag ska säga det här för att... Eh... Som sagt, vi vet väldigt mycket grejer som de inte vet att vi vet. Så kan jag säga. Eh... Och när det kommer till sekt. Vi, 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 vi väntar med det. Vi håller på det. det. här är live, så vi väntar med det. Låt mig, låt mig suga lite på den karamellen. Som har utnyttjat situationen. Min dotter har varit illa Hemma, hemma i det förhållandet, bra mycket mer illa än vad hon har fart hos oss Hon älskar att vara hos oss, jag hittar jämt på saker med henne Sen är det så här att Linnea är 23 år Hon det har inte... bara uh -huh. Utsatt för mer, betydligt mycket mer hos mig Så då har vi blivit utsatt för någonting? Mm. precis <laughs> han, er han erkänner ju det, dels uh -huh. det Men också att jag försvarar absolut inte det Henke gjorde mot mig För det är fruktansvärt och han sitter ju för det så uh -huh. Så. Men han gjorde aldrig någonting mot mig när Chloe var i närheten eller när hon såg. Uh. Utan i så fall när hon sov, uh. eller när, på de veckorna jag inte hade Chloe. Uh. Fortfarande inte okej. Okay. Nej, fortfarande, fortfarande inte okej. Okay. Men, men aldrig någonting framför Chloe. Nej. För det var någonting han ändå tog hänsyn till. Uh. Alltså så. Han hade noll respekt för dig, men han försökte ändå ha respekt uh. för henne. Precis. Hur vidrigt låter. Men ja. Uh. Fortfarande, men det, men jag får det var... hoppa fortfarande killen får sitta men, men där av Men där och då så tror jag att han inte gjorde någonting framför Chloe för att Chloe kom ju hem och sa saker till oss. Så kan det ju vara också. Han kan ju vara så pass psykopat också eh, att han tänker att han inte vill ha något vittne mm. också. Ja men Chloe kom ju hem och sa saker till mig och Henke. Ja. Som hon hade varit med om hos pappa. Precis, och då tänker han då kan hon ju säga samma sak åt andra hållet också. Mm. aj. aj, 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 aj. Ja, vi tittar vidare. Det är samma, samma kunskap med ett barn som jag har Jag har aldrig bett henne att ta ett sånt ansvar, men hon har tagit ett sitt ansvar Och jag är jätte, jättestolt över henne, Ska men jag har inte prata lite igen bara? Sa han, han att du inte hade lika mycket kunskap om barn som Nej, han? Nej, Linnea. Linnea har ja. inte lika mycket, okay, okay. Men att han har inte bett henne att ta ett ansvar Det har han ju gjort Ja För att det har han ju också skrivit i de här sms-konversationerna Eh, dels till mig privat, som inte är läckt då, eh, och även eh, sagt det här i Sälen bland annat, har jag för mig, någonting till Jocke, uh -huh. att eh, han hade bett Linnea ta mer ansvar men hon hade bara svarat det. det är inte min. Just det, just det, det hade hon sagt. Yes, det kan jag bekräfta. Hon hade också sagt det här, vilket är ganska vidrigt egentligen. Crippa eh, hade sagt typ såhär att varför umgås du aldrig med, med Chloe? Du umgås ju liksom mer med de andra barnen... Ja, när men Lionel är ju rolig. Precis, då hade hon sagt att Lionel är mycket roligare. Mm. Och om man kollar på mycket bilder så är det ju så att många foton eh, på Lenias instagram, om hon inte har tagit bort det, så är det ju att när hon sitter när hon var hemma hos dem, jag vet inte när det var, men eh, det var någon bild när hon satt vid pianot hemma och då så hade så hon... hon med Lunis i knät. Och hon har, Ja precis, Lunabell i knät istället för Chloe. och Chloe sitter lite på sidan av. Mm. Det är som att hon hellre liksom vill ha foton med Jocke och Jonnas barn än med Krippas barn. Ja. Jag antar att det kanske är för att Chloe inte är ett kändisbarn på samma sätt. Alltså så här, att hon är offentlig. Krippa är offentlig, absolut. Men eh, hon är inte speciellt offentlig. Uh, uh, <laughs> Folk vill veta vad, vad jag menar med hålla på det. Fråga om jag kan säga det där. Uh, ge mig. <laughs> Jag tycker fortfarande att vi håller på det. Ja, det känns risky. Ja det känns jävligt risky. Från allas håll egentligen. Ja faktiskt. Men vi vet i alla fall, så kan jag säga. Vi vet mer än vad, <laughs> än vad de tror att vi vet. Så jo, kan jag säga. tack. Vi vet mer än vad som står i de här papprena. Trust me. Men vi, vi, vi får se. Vi, vi är snälla idag tycker jag. Vi tittar vidare. Vi har haft våra duster, vi har haft eh, våra diskussioner om hur man uppfostrar Som ni vet, jag är jävligt loj, Linnea är väldigt, väldigt mer framåt och rak, hon... Ja och vi läste det i dina papper där vad Hon vill och så här ska det vara, och... Eh, Chloe har varit ouppfostrad i vissa situationer och Linnea har reagerat på det och... Nej, hon är tre år Den, den en procent... Ja jävlar, vad säger bara. han? Ja men vad fan. Du får sätta i labban för annars ja, kommer Ja nej, det du sa ju det, säg ingenting Ja, Aha, nu, ah, nu klickar ah. det. Yes. Eh. Nej, hon är tre år? Vadå ouppfostrad? Vad fan pratar de om? På vilket sätt hon är ouppfostrad? Alltså... Treåring för helvete, vad tänker du att hon ska göra? Alltså... Nej jag vet inte. Det är ju här att vi har börjat bråka om vissa saker som kommer med barnuppfostran, Linnea är väldigt noggrann med hur saker ska vara, det ska vara Linnea behöver inte vara noggrann för det är inte hennes fucking barn! Vilket hon också sagt väldigt många gånger, det är inte mitt barn. Nej varför lägger du dig i då? Varför bryr du dig om hur horungen uppfostras? Det är ju inte ditt fucking barn. Du är själv ett fucking barn! Du är 23 år! Du är inte, du är inte liksom så här snälla rara underbara för helvete. Alltså vad är det här för någonting? Jag bara, du blir irriterad på riktigt, what the fuck? Ordning, saker och ting ska följas till punkt och pricka Medan jag är loj, jag liksom kastar pengar på henne, jag köper leksaker, jag bär henne hela tiden Jag köper liksom hennes... Eh, det... På samma sätt som du kastar pengar på Linnea, menar nu. Har du två barn? Det låter jättefult men jag köper liksom hennes sätt att vara på, så hon vet ju liksom det Medan Linnea säger att man ska förtjäna saker Precis, hur mycket har Linnea förtjänat av alla de väskor och skor, och hon snodde ju dina skor också Ja, mina skor har hon snott också, uh. så de.. Ser du det här Linnea så skulle jag jättegärna vilja ha tillbaka dem Ja, uh. uh, för de har du inte förtjänat? Nej Att sno, vad var det? Dior-skor? Va? Ett par Dior-sneakers Ja, uh. de kostar lite grann va? Ja de kostade ja. jag vet inte hur mycket. Nej. Men, Men de ska hon, man ju förtjäna hon, kanske hon innan Hon hade man... ju även på sig mina moonboots Exakt, moonbootsen De har hade jag hon... fått tillbaka så det var ju snällt. Ja. Precis, men... nej men Linnea tycker att man ska förtjäna saker Men hon snor grejer Ja precis, men hon snor hon grejer istället Det, ja, det går inte riktigt ihop i mitt huvud i alla fall. Nej, det mitt Det har varit heller. bråk och diskussion om det, vi har höjt rösten och skrikit på varandra Men det har aldrig framkommit något våld med Chloe Aldrig! Då vill jag att ni tar fram, oavsett, det kan vara en text eller någonting, det gillar. Vänta lite, det kan vara en text eller någonting Det gillas inte Men sen kommer han på sig själv att det gills inte Här har vi en jävla massa text och jag menar, om du vill... För nu säger han att han vill att det ska komma ut med konkreta mm. bevis. Jag kan ju posta det på instagram om du vill, Krippa Ni eh, kan ju följa mig på instagram om du vill. Pontus Björlund, jag tror det finns en länk någonstans i mina beskrivningar, skitsamma. Eh, men eh, jag kan ju posta det på instagram om du vill. Och, för det är där du säger att du vill att vi ska komma med något form av bevis. Och det här korsförhöret är ju inte bevis. Nej. Så då får du men komma ut med dina egna ord. Här. Han, han började ju säga det här nu. Ja, ah. uh... ah, just det, om det där med papperet Det klassas inte ah. som bevis, det ska finnas det ett inte så, Det här Däremot... klassas inte som bevis. Ah. Så har jag och Linnea inte haft våra bästa stunder i ett förhållande hela tiden, men det här... Jag måste bara säga vad mycket Linnea pratar, kan hon vara lite tyst ett tag så man får höra klippa också? Det är absolut inte ensamma om Men vi kommer gå in väldigt, väldigt djupt på våran relation Så vi ska reda ut väldigt mycket Där vi ber om är tid och sluta ta ett läger Sluta mordhota, för vi måste få lägga upp våran historia Vi måste få prata om hur vi känner Du menar våran his historia? Du, ja, våran historia, du menar alltså så, den här med min sanning och din sanning Två sidor av ett mynt, ja det finns två sidor av ett mynt men det finns bara en sanning mm. Och så har det alltid varit, så kommer det alltid vara eh, Och vill du övertala din, dina följare, eh, som jag antar redan har gett upp hoppet på dig, så får du väl komma med konkreta bevis som är tyngre än de här bevisen åtminstone. För jag menar, det är inte så att vi har suttit här och bara snackat du nattmössan när vi pratar. vi pratar. Vi pratar ju bara om de saker vi har belägg för, och om du bara visste hur jävla många saker som vi vet som vi inte har pratat om. Av ren respekt. Alltså jag tror inte ni förstår när jag säger att, det låter ironiskt, men när jag säger att vi är snälla just nu Då kommer folk att tänka säga nej det här är inte Jo, om man, om man jämför med vad vi kunde gått ut med Så är vi ganska snälla, så kan jag säga Jo tack Och vi måste få berätta från vårt perspektiv utan att folk dömer oss Just nu är vi Sveriges mest hatade personer Varför? För att vi valde varandra Det är inte romantiskt Krippa. Det är fortfarande inte romantiskt Nej, det romantiskt. låter jättevidrigt och äckligt det här ni valde varandra, du valde bort din dotter. Säg det istället. Vi mest hatade varandra, varför? För att jag valde bort min familj. Jag var inte tacksam för all hjälp jag hade fått. Jag gick bakom ryggen på alla mina vänner. Jag var otrogen mot min ex och mot min nuvarande flickvän och så vidare. Jag, för, jag friade till mitt ex och sen så drog jag bara. Och jag har ljugit höger och vänster och det ena och det andra. Eh, men du väljer att samla ihop allt det här till något och titta bakåt. För vi valde varandra. Och återigen, det här är inte Hollywood krippa Det funkar, det funkar inte här. Bara, mm. det gjorde vi. Vi valde varandra du och jag. Och vi blev hatade för att vi valde kärleken och vi valde varandra. Nej, det gjorde ni inte. Lägg av för fan. För att eh, hennes familj är besvikna, hennes vänner är besvikna, min familj är besvikna Mina bröder är besvikna, mina tittare är besvikna Men oavsett vad så hoppas jag att ni kan stanna kvar och lyssna på vad vi har att säga Det kommer komma några videos nu idag när vi kommer gå igenom olika saker allt ifrån häktningen, alltifrån eh, dataintrånget när min youtube-kanal blir snodd vi... Ska han skydda henne nu? Ja. När hon tog hans youtube-kanal ifrån hon. Mm. Vem var på ditt första häckningsförhandling? Du tittar upp, du ser två personer som sitter där Av alla de här vännerna som du har, av alla den här kärleksfulla bruden som satte dig där för första början Vilka satt där? Jocke och Jonna That's it Det var de enda som satt där Och vad gör du då? Du kommer in och börjar visa hjärtmärken och du börjar gråta och vad du ropar till Jocke är hon har tagit min YouTube-kanal. Se till att hjälp mig få tillbaka min YouTube-kanal. Det var du skriker! Och? Hälsa Chloe och Julia att jag älskar dem. Precis. Det var de enda orden som kom ut ur din mun när de enda två personerna som var på din häktningsförhandling var Jocke och Jonna. Din otacksamma jävel. Vi ska gå igenom allting, vi ska även berätta en sak som vi har blivit utsatta för i vårt egna hem Och ni, jag lovar er, ni kommer tappa andan för det är sinnessjukt Jag ska vara helt ärlig, jag tror inte någon bryr sig Nej, jag, Va, jag, vad, jag, vad är det jag, de skulle blivit utsatta för? Jag kunde inte bry mig mindre Men vad skulle de ha blivit utsatta för i deras egna hem som är helt sjukt? Ja, det måste vara något jättesjukt Ja, något jättehemskt Eller så är det bara en clickbait för att få folk att gå in och följa Jaja. eller någonting mm. Jag vet inte och Hon sitter fortfarande där bak och bara Mm. Ja, mm, ja. Ska hon sitta så här tyst i alla de här kommande videorna också? Nej men hon slinker in lite bara. För folk som inte ens känner oss! Ja precis. Alltså hör man inte vad hon säger. Ja det blir intressant att se nästa video när Linnéa eh, pratar lite också. Men till dess, håll en god ton och tänk på vad ni säger. Och Lyssna tänk nu. På vad ni hör saker ifrån, källkritiken. Ja, oh. ja oh, oh, för fan. Det här eh, det... är källkritiken. Ja men precis. Krippas egna ord. Med hans egen text, egen eh, handstil. det där är så mycket mer som ni kan få ta del av om... Ja men vi, om, om, om kripa vet att vi ska ha lite mer källkritik, då delar jag gärna med mig av det här på Instagram-story. Jag kan fota det här eh, och lägga upp det på story. Vad tycker ni? Ni får gärna skriva i chatten. Vad tycker ni? Ska vi lägga upp alla de här bilderna på, på story så att, vi får, så att vi gör precis som Krippa säger, att vi, vi kommer med lite källkritik och inte bara... Textbevis in text, eh, gills ja, inte. Ja just det, även om det är han skrivit ja, från han själv. Det är inte nej, det, det inte nej, när han har skrivit med sina ja. egna händer då, då, då gills det, inte. det gillar inte. Men vi kan lägga upp den då, så får vi se vad, vad, vad får folk får avgöra själva. Men eh, de kanske inte tycker att det är källkritiskt nog. Men eh, ja, vad säger ni? Kommentera i chatten. Tycker ni att vi ska göra det? Eh, vi får gå in och bomba på Instagram helt enkelt så får vi se om vi kanske kan lägga upp lite bilder på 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 story Så jag vill bara säga det, vi älskar er och jag Nej, det gör ni inte. hoppas att ni kan ge oss tid och vi kommer komma tillbaka starkare än någonsin Nej, det kommer ni inte Men sluta lyssna och fokusera på er egna liv och hjälp oss istället att Nej, du har fått tillräckligt med hjälp Få fram det rätta budskapet istället för att springa som jävla packåsnar åt andra människor som enbart gör vissa saker för pengar. Precis. Pengar som du skulle få hälften av. Törs i nästa video. Yes, du kan byta tillbaka till studio. Olle. Uh, vad säger vi om den här videon? Jag tror inte ens att man kan nämna någonting med ord för att det, den videon är så sjuk. Uh. Det som Jocke la ut på story är att det här är ju läskigare än feed, feed och, och cancel och tillsammans. tillsammans. Och han kommer ha mardrömmar efter den här videon. Jag håller med. Ja, det, det är otroligt läskigt, eh, måste jag säga. Alla skriver ja, insta, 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 ja, ja, ja. Någon skriver nej, nej, nej. Eh, kolla Krippas nya bild. Ja, vi får väl gå in och kolla vad, vilket kaos jag ställt till med efter det här. Mm. Eh, men som sagt, eh, har vi mycket mer att säga just nu? Nej, jag tror Vi håller det. på det va? Ja. Ett tag till. Ja gud jag för den... Uh. Där vi sitter på, <laughs> ja, ja, där ja. Går det går inte att ta nu. Nej, och den andra grejen som var nära på att säga, som sagt det är därför jag måste vara jävligt försiktig när det är live. Uh, för har man sagt det där ute. Mm. Men nu sa jag ingenting om det. Men Jag vill åtminstone varna både, och ni vet ju när jag varnar folk så menar jag allvar. Det är, bara, det är bara att fråga Clue. Uh, jag vill varna både Kripp och Linnea att uh, tänk efter innan ni gör nästa steg för om ni bara visste vad vi vet... De vet ju inte allt det. Då hade, då hade ni haft enorm panik just nu. Så var försiktiga där ute. Så avrundar vi den här liven tycker jag. Ja. Tack så jättemycket Julia för att du var här. Tack själv. Eh, ha det så bra allihopa. Vi hörs och ses. Glöm inte att prenumerera, lämna en like och allt det där. Och bla, bla, bla. Se till så att jag tjänar lite pengar nu. Det är ju det enda. <laughs> det är ju därför jag gör det här. Ha det bra. Vi hörs. Peace.